har Josef Colli nu, så vi kan starta med backlinjen, Kalli, Colli, Petra och Golma. Det är starka backar. Är man inte bra på fotboll kan man vara bra på andra fall. Jag har på det här. Det är spelade rätt. Han blev lappad. Han startade ju mot Västerås i kuppen. Jag fattar som att han blev ganska lack på Kristaber. Ja, alltså jag har inget på benen på det, men det är det jag hör. Han är ju bättre. Framförallt var ni ju... Ja, en och en halv plus 20 cm. Precis det. Vi har ingen länk, eller? Jo då, den ligger på... Och du har kollat, kan du... Du har kollat på några fantasyfrågor, eller? Ja, men jag kan ta. Välkomna till det 157:e avsnittet är det numera. Det har ökat på i rask takt i samband med att vi släpper lagspecialer varje dag. Mm. Och den här morgonen så tror jag att det var Halmstad bollklubb som kom ut i eten. Marcus Tapper, välkommen till studion. Tack så jättemycket. Vi, den är inte full idag, men nästan i form av Stjärnglans och Thomas Wilbacher. Tack så mycket. Vad är eten egentligen, Marcus Tapper? Någon slags live-radio. Ja. Definiera eten. Får chatten göra annars. Ja, men jag tänker... Jag vet inte, vi är eten nämligen. Nej, jag tror fan inte heller det. Kanske vi är. Eten känns liksom, FM liksom. Ja, FM och linjärt och sådär. Är det det som är distinktionen liksom? Att det ska vara... Ja, det är därför jag frågar. Jag vore det inte mäktigt? För det vet jag när jag pluggade. Då gjorde vi någon form av skolradio som... sändes ute i eten då på, du kunde, vad heter det? FN-bandet. Ja, exakt. Mm. Skulle det vara omöjligt att få till med Totsvenska? Nej, men jag har faktiskt kollat upp det. Och sådär Radio Vasastan? Ja, nej, men exakt. Men tydligen så är det otroliga jävla kvartalskostnader för att liksom ligga på FM. Det var därför Gott Snack som Kalle var på tidigare sänds då som live-radio på Mixler. AMK Morgon sänds på Mixler. Men jag gjorde ett försök inför att vi skulle göra tipslördag. Mm. Då ville jag att vi skulle gå överallt. Och så kolla upp det. Men alltså, vi pratar miljonbelopp i kvartalet. Mm. Och det är inte direkt än i alla fall de siffrorna vi drar in varje månad. Vi kanske kan börja med typ öppna kanalen, att det här sänds där också. Det är inte så jävla dyrt väl? Du menar de som kör sån gudstjänst utifrån linjärt? det enda man vill ha, det är ju i alla fall vara en del av det linjära. Så man går in där och bråkar. Sen när det blir så här kristallengal och sånt, kan vi bara säga, jo men vi kan ju vara med och liksom tävla mot Champions League-studio. Du som tog heder och ära av linjär TV för en vecka sedan. Ett annat, ja, det gjorde du. Ja, okay. Du minns inte ens vad du tar heder och ära av längre. Nej, packad. Så är det. Vi ska, trots... Kan du sänka min medhörning lite, Kalle? Fan, får ju eller jag har ju tinnitus. Värre tinnitus. Trots icke fullständig studio har vi ändå ett väldigt trevligt program framför oss. Vi ska ringa dels ner till Blekinge och prata med Tom Pettersson,
som han skulle ha gästat oss på upptaktsträffen i måndags. Tack för övrigt för alla fina ord om våran jättesändning på upptaktsträffen. Tom Pettersson med i mitt fantasylag förut. Ja, det kom en fråga faktiskt om, för fantasy ska vi också prata i slutet av programmet. Mm. Då var det någon som frågade, varför nämns inte Tom Pettersson när vi pratar Mjällbyförsvarare i fantasy? Ja, Thomas, gör det nu. Facit på Thomas Wilbacher som har med Tom Pettersson. Och dessutom tycker jag då kanske extra roligt, vi ska ringa till England och Yassin Ayari. Mm, som debuterade i veckan, va? Ja, i varför dag idag? Idag är det onsdag. Yassin Ayari, han lever ju liksom i livet emellan Toto-svenskan och Toto Balotto. Alltså, ja. han är inte en klockren gäst, eftersom vi pratar om allsvenskan. Han är ju en klockren gäst såklart. Mm. Men heller inte för Toto Balotto, för han har inte blivit så stor än så han liksom kan ta plats i moderskeppets studio. Nej, så exakt. Han ligger och skvalpar där. Han ligger emellan. Och skvalpar. Vi får se efter dagens insats då, om han på något sätt... Framförallt så är det insatserna på planen som gör honom till en stor poddgäst, eller inte? Så är det. Tom Pettersson och Yassin Ayari. Alltså Tom Pettersson som är klart för cupfinal med sitt Mjällby. Kuppen, som ni vet, man ser på C-more. Finalen 18 maj. Dessutom så kan man också se Allsvenskan och Superettan från Discovery Plus på C-more. Och det är ju största USP:en. Jag gillar internationell fotboll och det är den jag följer närmast. Men ju närmare vi kommer till Allsvenskan, kanske därför jag har blivit liksom skuffad i Toto-svenskans studion nu när vi närmar oss Allsvenskan, för nu har jag i alla fall en svenska cupen och en försäsong med Toto-svenskan i ryggen, så jag har lite att prata om i alla fall. Men vad jag skulle säga, Tapper? Att det är det du vill se på C-more. Det var C-more du pratade om. Nej, men då kan jag se seriala liga alltihopa. Men så har jag även Allsvenskan Superettan där, så jag får den svenska bollen. Och inte minst Champions League-finalen som stundar i juni. I början av juni. Kan vi börja med kvartfinalerna kanske? Ja, men absolut. Men det är det okej? Okay, ja, det är okej. Okay, även om jag loggar nu. Och händelserna i förväg. Så fram till hösten så är Vita Hästen tillbaka i Hockeyallsvenskan igen. Ja. De åkte ju nu ur slutet. Ja, de gjorde det. AIK Torska igår mot Modo i kvartsfinalen. Så att, tungt för ändå bra stolta jävla iskrigarna. Ja. Ja, men det är ändå bra uppslutning. Det var ju slutsålt i klacken och ja. Sådär. Ja, den var inte riktigt full. Jag har en kompis som jag bodde med nere i Florens, svensk kille, som sedermera hamnade i Aix-en-Provence i Frankrike. Bor där nu och jobbar som hotellpiccolo. Okay. Och någon slags vinguide. Vad händer? Nej, det gör ingenting. Men det är du. Vad sa du? Ja, här är jag. Oj, jävlar. Fan, säger du, jag du drog på Toto-svenskan på luren. Jag drog på Toto-svenskan på luren. Jag ville kolla på chatten. Ja, Jakob Nilsson, han bor nu i Aix-en-Provence och är typ AIKs största hockeysupporter. Så han pendlar med liksom, sina få euro han tjänar som hotellportier nere i Aix-en-Provence upp och kollar liksom, borta matcher för Gnaget. Ja, han är min bästa källa för AIK-hockey. Ja, han är min bästa källa också, AIK-hockey. Men det jag, på tal om C-more, nu har vi bara pratat all sport som finns på C-more. Det som jag nästan ser fram emot mest här nu under våren är ju det som drog igång i söndags, nämligen Robinson. Det är ju det är barndom för mig, Robinson. Och jag tycker att de har fått ett nytt uppsving på C-more. Det är ju till och med för mig nästan. Ja, men det är ju verkligen det är ett klassiskt liksom, tv-program verkligen som fan hela Sverige följer, känns det som. Mm. Jesper Hoffman brukar vara stark där med mycket reka kring Robinson. Så det ser man hela också ligan. På C-more, vilket är jäkligt roligt. Nog Anders om det. Vad sa du, Kalle? Jag sa Anders Lundin tillbaka. Anders Lundin tillbaka, vilket är ju kanon. Thomas Tid kanske var, vad heter han, Harald Treutiger, va? Exakt. Ja. Mm. Det var Harald Treutigers tid. Men nu är han tillbaka, Anders Lundin, va? Ja, vaknar mig. Det stämmer. Thomas, vi inledde lite och touchade vid det. Men upptaktsträffen i måndags. Ja, fan mysig. Du följde den lite från håll. Ja, nej, men jag håller lite koll på er gubbar så att ni sköter er. Nej, jag tycker det var en fantastisk sändning. Det var jävligt kul att få komma in till upptaktsträffen och följa allt surr. Och sen i efterhand då, podden finns ju fortfarande för de som har missat tidskodat och alltihopa. Jag tyckte det var lättsamt men fortfarande liksom, intressant och tillräckligt genuint sur från de som var där. Man märkte att de var lite påkopplade, att nu är vi här för att sälja vår produkt nästan lite grann. Och prata gott om våra lag, och de var också medvetna om att de skulle träffa media på ett sätt. Ibland kan det vara lite syrligt och
man får inte ut allting från de som gästar i olika poddar och sådär. Men jag tycker ni gjorde det grymt och det var en jävligt intressant timme. Vad kände du, Tapper? Tre highlights var ju när Totte ville ta snus av mig efter han hade varit med som bröt sändningen för att ta snus. Det var härligt. Mm. När Johan Larsson röt ifrån mot din svaga enkät. Ja, det var mycket härligt. Det är många som har blivit glada över det. Ja, och när AC började direkt innan vi ens har sagt hej ifrågasätta hur mycket lyssnare vi hade. Det tyckte jag var tre highlights. Ett fjärde highlight var ändå när Glenn, alltså han, när Glenn var inne och liksom körde sin intervju på svensk-danska, då gick det jättebra. Så fort han liksom klev ifrån micken och började snacka danska Magge, då satt du som liksom ett ihåligt träd och bara, vad fan säger Karl? Alltså, då klev han på full-blown dansk. Liksom. Jag vet ju fortfarande inte vad det var han frågade. Alltså jag har ingen aning. Någon i chattens tjejs släkting är till och med Robinson. Wow. Min gamla klasskompis morsa är med i Robinson. Ja. Också. Så att kommer med lite spaningar från chatten här ibland, gubbar. Det är därför jag är här. Ja, mycket bra, mycket bra. Men annars upptäcktsträffen, det var ju intressant att se den här, alltså när de har tippat mediatipset av alla lag och det ska komma upp representanter på scenen. Så det var ju väldigt intressant att sitta och hålla koll på, är de besvikna eller nöjda över sin tippade placering liksom. Som att Glenn och Totte gick upp och var nästan förvånade av att de var tippade så högt som sjua. Och jag tyckte man såg, som du också nämnde, att Cifuentes var lite sur över fjärdeplatsen där, tyckte jag man såg. Och alla var lite chockade över Djurgårdens första plats före Häcken. Så den delen är lite kul att följa reaktionerna i rummet, tycker jag. Ja, jag håller med. Även AIK upplevde jag det som blev lite sådär, okej. Femma. Noterar. Och så är det väl när man ska tippa en tabell. De allra flesta lagen kommer ju bli besvikna. Alltså både vid tips men framförallt vid utfallet. Ja, men det är väl segment i allsvenskan numera också. Det är många ligor som är så. Att man tror att 3-5 eller 7 ska hålla sig i toppen. Och sen så finns det några favoriter däremellan. Men ofta så ligger ju oddsen ganska rätt och man kan ju följa dem om man nu ska vara objektiv när man pratar om favoritskap. Mm. Vad tycker du stack ut med tipsen då? Djurgården etta? Förvånande eller? Nej, det är väl det som har varit snackat egentligen under hela försäsongen. Mm. Men det utstickande är väl där att Malmö är ganska tydlig oddsfavorit på etta men tippad trea av media. Ja, exakt. Och sen är ju, alltså Malmö är ju favorit. Jag håller ju med oddsen. Mm. De ska vara favoriter. De har bäst förutsättningar. Oavsett hur mycket nytt det är och med Rydström och sådär. Ja, men alltså jag tror inte Rydström kan svensk fotboll så jävla väl. Så för honom så räcker det med, eller han behöver en ganska kort startsträcka innan han kommer igång. Det är skillnad om man kommer utifrån som Cifuentes till exempel. Där finns en längre startsträcka tror jag. Och man pratar om de europeiska toppligorna, lite samma sak där. Du kommer till en liga som du inte har varit i tidigare som coach, så kanske det tar lite tid. Arteta, nu var ju han ass under Pep Guardiola, men ändå. Alltså det kan ta lite tid, men kort startsträcka tror jag på Rydström. Han är redo att vinna direkt. Jag tyckte Rydström och Jocke Persson var kul, att båda kände som att de var rätt irriterade på media direkt från att de kom upp på scen liksom. Rydström var ju med i det här panelsamtalet med Janne Andersson och Jens Fjällström innan, och då kändes det som att han direkt svarade på första frågan med såhär, vi får väl se hur länge jag tränar Malmö, jag ska väl få sparken snart nu. Alltså det kändes som att han hade en syrlig ton mot, och sen gick Jocke Persson upp och så. Han var ju arg på riktigt. Ja, vi tippade. Även om han på något sätt liksom gjorde det med en jargong som är att så här, han är lite skojfrisk. Han var irriterad. Ja, ni tippade åka ur. Ja, fjärde svåra år. Det var ju väldigt kul. Det var väldigt kul att han var irriterad. Liksom. Thomas, vad tänker du kring botten? BP och Varberg ganska tydliga två liksom jumbos tippade. Nej, men jag tror jag gillar BP jättemycket. Jag känner många i den organisationen och vill dem väl och alltihopa. Men det är ett jojo-lag. De kommer upp i allsvenskan någon gång ibland. Men när liksom Bond för superettan tillbaka igen. De har gjort en fantastisk resa från division 1 hela vägen förbi, genom superettan mot alla odds, höll jag på att säga, men de var ju inte direkt tippade att gå upp i allsvenskan, så stor cred till Engelen, god vän till mig som har assisterat bredvid Matti Goll på ett utmärkt sätt, och jag tror att han kommer fortsätta jobba med och utveckla den gruppen. Det finns fortfarande, jag tror att det är många av de spelare där som kommer utvecklas under det här året och kommer vara intressanta för bättre lag så att säga i allsvenskan till nästa säsong, så att det är bra lag att scouta. Men jag tycker, vi pratade lite om det, man kan ju lyssna på vårt lagavsnitt om BP om man vill höra oss prata länge om dem, men jag tycker att de är lite intressanta i år för att
Det känns inte så BP det de har gjort, att de har satsat på att ta in fyra rutinerade allsvenska spelare och deras startelva är en snittålder på 25-26 nu i kuppen och kommer nog vara i allsvenskan också. Det är ju inte så BP egentligen. Nej, och det, det känns spännande tycker jag. Det vi pratade med Gustav Salmer Magnusson som också är ljusglimt från uppdragsträffen. En av de trevligaste som kom förbi oss. Ja, toppen person. Men han, för jag frågade honom om det för att vi har ju vant oss vid att när BP avancerat en serie, framförallt snäppet från Superettan till Allsvenskan, så har halva startelvan liksom länsats på spelare. Så är ju inte fallet. Nej, jag vet. Alltså det är Wilmer Rodefalk. Ja, exakt. Alltså folk verkar tro att de här Bergvallbröderna som är 14 bast lirade 26 matcher med BP. Så var det ju inte. Nej. De fick hoppa in ett par matcher och så, men det var Wilmer Rodefalk som spelade. Utöver det så har de ju faktiskt förstärkt startelvan. Ja, nej men det är precis som du säger. Däremot så finns det alltid unga bra spelare som man kommer få bekanta sig med i BP under den här säsongen. De kommer säkerligen ge några av sina talanger chansen. Alltså precis som brorsorna så kommer det liksom bli speltid för talangfulla spelare. Det är väl de jag syftar på. Inte Gustav Sandberg Magnusson som han är väl som Zlatan, höll på att säga. Men han är, ja, ung är han ju inte. Nej, det är han väl inte. Men inte Lass, gammal helst. Gammal igen? Han är 91, tror jag va? Han är ju en bra vän med min bror. Jag tror att de är årsbarn. Sjukt att 91-erna ska bli 32 bast. Ja, det är faktiskt sjukt. Jag har ett nedflyttningsfrågetecken sen, men det kan vi vänta med till efter intervjun. Nu dog mina lurar. Jag hör i alla fall och nu står det dessutom ansluter där och som det proffs han är så sitter han och har ett bra utsnitt. Vi säger välkommen till Totosvenskan Tom Pettersson. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra. Vi har en ledig dag idag så att som alla pappor vet så är det aldrig ledigt va? Vi sitter och pratar lite grann om upptaktsträffen som ju du också var på plats på för ditt Mjällby AIF i måndags. Vad har du med dig för reflektioner och spaningar från den? Att det var ungefär samma underhållningsvärde som vanligt uppe på scenen. är det så tråkigt? Ja, det brukar det väl vara. Har inte ni varit där många gånger? Alltså ett par gånger, men vi är ju på något sätt ändå på andra sidan liksom, och får ju liksom möta er och sådär på ett väldigt ändå nära sätt. Så att det är senast jag var där så var, vad heter han, min gubbe Syrianen från Tälje som tränar i Djurgården. Jag bara tappar namnet. Öskan. Han var där och gjorde total kaos på upptaktsträffen. Kanske att vi kan få tillbaka honom i något allsvenskt lag så blir det roligare. Ja, det kanske är det. Det är för mig. Kommer inte ihåg. Blåvitt söker väl tränaren. Ja, vad gör Öskan idag? Nej, jag vet faktiskt inte, men det var i alla fall roligt för att det var på min fråga blev stora rubriker som togs upp av många. Så sa han att han skulle spela som Atletico Madrid. En kombination av Atletico Madrid och Barcelona, tror jag. Så att det var liksom så offensivt som Barcelona och defensivt som Atletico Madrid. Han är väl tränare för Syrianska nu, så vi får väl se om han spelar så i år. Ja, man får följa Syrianska i år helt enkelt. Nog om Özkan Melki Michel, mer om Tom Pettersson. Det är ett par dagar sedan den där semifinalen mot Hammarby. Hur är stämningen nere i Blekinge? Blir ni stoppade och kramade på gatorna eller är det liksom lugn och ro igen efter matchen? Nej, det är ingen lugn och ro. Jag har nyss kommit hit men man märker att det är något som typ aldrig hänt förut. Så att det har varit mycket, mycket kött. Man börjar nästan bli trött på det. Det är ändå 2 månader bort. Så det, jag tycker att det räcker att köta om den matchen just nu. Alltså. Men jag tar en vinkel på den matchen som många har haft och som jag ifrågasätter en vinkel väldigt mycket, men jag vill höra vad du tänker om det. Att liksom, när ett mindre lag har en cupsuccé brukar oftast våren bli väldigt dålig i allsvenskan sen. Har ni pratat något om det? Att det är en ganska vanlig grej att man liksom går och tänker för mycket på finalen och hur man ska undvika det? Liksom. Nej, vi har inte pratat om det, men jag har tänkt den tanken själv. Jag tror det var Örebro. Jag snackade med Axén om det faktiskt i måndags när jag spelade i Blåvitt 2015 och vi hade cupfinal mot Örebro. Och han sa i princip samma sak, att de gick bara vänta, men de vann ju inte match där i början. Det är ju skitjobbigt för dem. Så att det är absolut en risk för oss ju. Vi har ju ungt lag också, en massa unga gubbar som aldrig har varit i den här situationen förut. Så att därför är det just, har varit jävligt gött att bara skita i och tänka på det mot tag.
Men jag tänkte på det, du har gjort en grej av att komma till mindre klubbar och sen så göra stora saker ute på planen. Först Östersund och nu Mjällby. Du har varit med om Åtvidaberg, byafester förut. Ja, fan, det är gött, vet du. Det är det de säger med när man kommer till fan, Göteborg. Då var man ju bonde för att man kom från Trollhättan. Nu är man ju storstadsgrabb, liksom. Så det är gött att vara överst. Men hur skulle du sammanfatta, för att du pratade väldigt gott om det i måndags, men hur skulle du sammanfatta din första tid i klubben? Vad är det som är utmärkande och speciellt med Mjällby som klubb? Jag tror det är att de vet vilken plats de har i näringskedjan, liksom. Alltså det är bara att komma in i vårt omklädningsrum från dag ett och vara precis hur fan du vill, alltså. Så blir du bara omfamnad av alla. Det finns ju liksom ett gäng original på sådana här platser som redan tar mycket plats. Så det är bara att gå in och hänga med i den showen och bara vara skön och ha det gött. Och sen när vi ska jobba hårt och gör vi det. Men alla vet ju liksom, vi kommer inte till Mjällby för att vara någon diva. Så att man mår jävligt bra bara. En tuttosvenskan favorit är ju Hasse Larsson, så vi var nere och intervjuade. Då berättade han ju också att han har legat på dig lång tid för att få dit dig. Sådär. Hur är relationen med Hasse och Rän att ha där på plats? Liksom? Han känns ju som en... Han är aktiv i allt som har med Mjällby att göra på något sätt. Hur är han på plats där? Ja, vad fan. Mjällby är en av hans barn, alltså. Det märkte du ju när Gustafsson gick ut och såg han. Det var ju som att någon hade mobbat hans unge i skolan, liksom. Men han är skitskön, skithärlig. Ja, han ringde mig redan 2019 när jag skulle lämna Östersund och ville att jag skulle komma. Och då sa jag att nej, det är inte aktuellt nu, men kanske går i framtiden. Och sen ringde han igen i december när jag precis landat i Barcelona. Skulle ha lite tripp med grabbarna i Lilleström och då var han sugen igen. Och så fortsatte därifrån. Nu är det dock jävligt gött att ha Hasse i samma rum, för jag är Arsenal-supporter och han håller på Tottenham. Så han är ganska lätt att trycka ner. Okej. Okay. Och du då, för första gången på många år som Arsenal-supporter, kan ha lite svansföring. Exakt, så vi får ju njuta här nu. Så är det längre vara. Tänk på det, han är mer som en italiensk klubbpresident av den gamla skolan, Zamparini, Berlusconi och så vidare, som är med och petar i allt. Kan han komma ner och sätta sig på bänken också? Komma in i omklädningsrummet och byta startelva eller liksom göra byter och sånt? Det är inte omöjligt. Nej, det är ju alltså. Det är han som håller i firandet efter matcherna, så att, han är med lite överallt. Ja, det är underbart. Hörru du, Tom, låsa in någon domare på Strandvallen. Det har han i sig 100%. Det känns också som att det finns ett gäng liksom små skuffar, små utrymmen runt om på Strandvallen där, som är perfekt för att låsa in Ekberg-gänget. Ja, när man ser Klitte har kommit ut från cupfinalen. Fan, har Klitte tagit vägen? Missing people ute. Sjö och land letar efter honom. Det har varit mycket, mycket skriverier om det. Jag kan gissa att du kanske är lite trött på det, men vi måste ändå ta kort Samuels uttalande där efter lottningen och cupfinalen. Allt som var Hasse, som du var inne på, blev ju fly förbannad och kallade Samuel Gustafsson för slingel. Och det är ju en slingel i Hasse. Absolut. Så alltså, det perspektivet måste man kunna ha på det också. Hade jag varit Hasse så hade jag kallat alla för slinglar. Vad är din liksom, eller så här, min fråga, Tom, är: tycker du att det har blivit lite uppförstorat, att det har blivit lite väl stora rubrik? För att Samuel har ju fått en hel del skit. Alltså, jag förstår ju att Hasse Larsson går ut och försvarar sitt Mjällby och sitt Blekinge och liksom sin arena. Men liksom, spela perspektivet på det här. Tycker du att det är lite skitnödigt att Samuel får så jäkla mycket skit och ska ställas till svars för det uttalandet? Han tror ni han vet ens vad slingel betyder för det första. Nej, alltså vi träffade honom i måndags. Han hade inte tagit åt sig ett skvatt av det där. Nej, jag förstår det. Nej, alltså vad fan. Jag reagerade först på att jag tänkte, han har precis varit en cupsemi. Orkar man vara så där förbannad över någonting när det ändå är 5% risk att få spela borta i finalen? Och sen har han ju fel i sak. Alltså, det är ingen typ av gräsmattan. Så man får tycka att det är en skit där den här polisen det är liksom. Men jag tycker det är rätt kul när folk bara slänger ur sig grejer och säger vad de tycker. Ja, men det kändes ju också som att reporten sökte efter Samuel Gustafsson lite finurlig och lite syrlig. Det kändes som att frågorna var det var ett samtal som de hade snarare än en intervju med fråga-svar. Så var det garanterat.
Garanterat. Det är synd bara att det var hets lite för tidigt. Kan jag hetsa lite sen om 2 månader sen? Nej, det kommer du också, ska du säga. Ja, den här hetsen är ju glömd till finalen. Men jag tänkte, skit i finalen, nu till det viktiga. Vi skaffar ju våra favoriter i lagen här genom att prata med folk och sådär. Och en som verkligen utmärkte sig mot Bayern var ju lillbagaren Rosengren. Mm. Du som ser honom på träning sådär också, hur bra är han egentligen? För han ser ju väldigt vass ut, tycker jag. Han är riktigt bra. Det sa jag faktiskt till min fru och Anna efter typ 3:e träningen. Otto kommer bli såld. Mm. Alltså han har något annat som många inte har. Man vet också, han har aldrig kunnat leva på sin fysik. Så han måste leva på andra grejer. Behöver tänka och vara smart hela tiden. Plus att han har den fina touchen och allting. Så att han kommer inte bli kvar i Mjällby för evigt. Sen kommer han säkert... Kommer säkert tillbaka sen och så får Hassel låsa in någonstans. Så han blir kvar där. Men är det någon... Farsan är ju tränare i något U-lag också. Så att de blir ju kvar där. Men är det någon annan sån som... För det känns som att det dyker upp sådana i Mjällby nu. Är det någon annan du har hajat till av på träning? Om jag tänker utöver Noah Persson och Otto. Ja, Imam Jagne kom ju från... Han är från Häcken ursprungligen. Gjorde tidigare allsvensk debut och varit i Everton lite sådär. Han har inte fått spelat supermycket nu på försäsongen och hittills, men han kommer bli fruktansvärt bra. Det kan vara någon där nu. Hur ser du på din egen roll då? För att det känns som att du på kort tid, och jag menar du har ju mängder av liksom allsvensk rutin, men det är ändå en ny klubb och lite sådär. Hur ser du liksom, utifrån så ser det ut som att du har fått en väldigt stor och viktig roll redan nu. Är det så? Jo, men det är väl också lite naturligt som jag sa. Det är många unga grabbar som inte har så mycket erfarenhet som du säger. Sen är väl jag en sån spelare också som kommer ut och försöker på något sätt hålla de andra runt omkring mig lite i handen så det inte fladdrar iväg, så det ligger rätt i positioner. De kommer bli lite tips vad de ska göra, vad de ska tänka på. De kommer ju bli mycket fotbollsspelare, eller bättre fotbollsspelare än vad jag någonsin har varit. Men de är inte där just nu. De kan behöva lite vägledning som jag har fått också, spelat med många duktiga spelare. Så att för mig personligen har det väl aldrig varit så där jättesvårt att bonda ganska snabbt med lagkamrater. Det handlar mer om att man bara kommunicerar varje dag. Och hur vill du ha det? Så här vill jag ha det. Vad tänker du? Och så kommer man överens och så tar man det därifrån. Vi fick en fråga. Vi ska avsluta dagens avsnitt med att prata en hel del fantasy allsvenskan. Och det var en av våra lyssnare som ställde frågan. Varför pratar ingen om Tom Pettersson i fantasy-termer? För att defensiven var ju bra i fjol redan. Och jag tror att många vill hitta lite fynd i Mjällby-backlinjen och sådär. Thomas Wilbacher har ju redan kastat in dig i sitt lag. Vad säger du själv? Aj, Wilbacher. Du är ju inte fantasy-guden nummer ett. Jag vet. Alltså det här är... Det slår inget bra. Jag ligger sist i precis allting i PL Fantasy. Jag jobbar ju så bara med mina gubbar. Och ända sen Östersundstiden när jag var uppe och jobbade för Expressen på Arsenal-matchen så har du varit min gubbe, så att jag har ju liksom fyllt mitt lag med spelare som jag tycker är härliga bara. Ja, men då omfamnar jag det direkt. Ja, du får göra det. Jag ska inte göra dig besviken. Du ska inte komma sist i år. Tack! Jag lever på Tom Pettersson. Självmål direkt mot Varberg. Aj. Något gult kort här. Nej, men gula kort har vi inte så mycket. Det har vi inte så mycket i oss. Nej, det är det. Men du gör ju, för att jag kollade upp lite så här statistiken du har haft i dina klubbar. Du gör ganska mycket poäng för att vara back. Ja, och framförallt målskörden blev ju eller mycket bättre i Lilleström. Vi hade en mental coach där som hon frågade mig direkt, är det något du vill ha hjälp med? Ja, göra mål framåt måste jag bli mycket bättre på. Sen behöver vi jobba på det mentala och så lossnade det där. Vad för konkreta grejer nämnde hon då? Eller vad jobbade ni med? Jag blev intresserad. Ja, hon jobbade med något som jag aldrig hade jobbat med förut. Fokuspunkter på kroppen. Mm. Så vi satt typ bredvid varandra, kolla varandra djupt i ögonen och så skulle man typ, en grej var att man skulle picka på olika ställen på kroppen och så se när du lyckas i princip. Mm. För att du menar att det var mentalt och jag menar att det är mentalt, det känns som jag inte är där liksom, på ett sätt som jag borde vara på offensiva hörnor och sånt. Mm. Så provade jag det, kändes jättedumt, jätteonödigt, kommer aldrig funka, men så tänkte jag ju såklart på det och så kom första målet. Jag sa jag har aldrig gjort mål på bakstolpen på hörna och så tog det någon match och gjorde det. Mm. Och så fortsatte det och så fortsatte det och hon fick ju jävla rätt där. På tal om att låsa in folk, sitter hon i någon skruv på Strandvallen? Har hon följt med dig eller vem pratar du med nu? Det är Hasse Larsson som är psykolog i klubben också.
Jag vet inte om Hasse är där man ska prova först när det kommer till psykologi. Så alltså, fan, jag har problem här i Mjällby. Funkar det skitbra i Lilleström? Mål på bortre stolpe. Du kan ju hjälpa mig med det. Ja, då har jag öppnat han bara en bash, tror jag. Ja, något sånt fram med dunken. Ja, exakt. Vad tänker du annars kring, för att vi har pratat lite sådär nu med experternas tips och allt vad det är. Och Mjällby med en ganska starkt fjolår. Vad kan man förvänta sig av er i år, tror du? Jag vet inte fan. Jag tycker de här tipsen innan säsongen är så jävla tråkiga. Alltså. Ja, men det finns ju ingen fotbollsspelare som inte har som mål. Eller tränare. Man frågar om match. Vad är målet? Ja, vi ska vinna. Ja, okej. Okay. Då borde alla ha målet att ha 90 poäng när säsongen är slut. Och faktiskt vinna guldet utan att ha tappat en enda poäng. Så ja, men vi ska komma topp 10. Vi ska klara oss kvar. Okej, okay. Vilka matcher ska ni förlora då? Berätta mig en gång. Alltså, jag tycker det är så himla ointressant. Ja, det finns ju en poäng i det. Jo, nej, men det är det ju verkligen. Och sen så ska media tippa och sen så finns det oddslistan som går på statistik, som går på rimliga anledningar till att Malmö, Djurgården, AIK, Bayern och de Häcken för all del är där uppe för de har alltså bättre förutsättningar att vinna. Det är väl i så fall eventuellt analyser runt där. Någon som tror att Mjällby ska komma topp 5 och så har de hittat olika anledningar till att de ska göra det. Ja, men då är det ett odds, då är det något. Då är det intressant. Ja, exakt. Jag kollade på så här, Damallsvenskan skulle dra igång nu. Hammarby värvar satan och har ett så här, ja, men ruskigt starkt lag med australienska landslagsspelare, med svenska landslagsspelare och så vidare. Stod i 12 gånger pengarna. Rosengård stod i 3,50. Då blir det intressant, tycker jag, att prata utifrån det oddset. Mm. Men att bara prata om ett tips. Alltså folk måste sluta tippa, tror jag. Mer. Det är ju sämsta frågan om man sitter och kollar på. Det är väl när Nyhetsmorgon ska intervjua någon kring fotboll typ, och säga, vad har du för tips om matchen? Ja. Tips säger de alltid. Så. Det är fullständigt ointressant. Det finns en poäng i det. Det var ord och inga visor både från Tom Pettersson och Thomas Men jag känner att vi synkade, Tobbe, inför säsongen. Ja. Så vi ska samarbeta nära. Ja, jag tror det är en början på en stort här faktiskt. Ja, det känns så. Men som sagt, går det åt helvete så vet du vem du ska skylla på också. Det är också lite skönt ju. Ja, verkligen. Du har ju ryggen fri. Exakt. Exakt. Alltså det är Wilburs usla karma som spelar ett spratt i så fall. Ja, men det är vårt år i år. Ja, det är ert år. Hörru du, tusen tack för att vi fick ringa. Nu ska vi ringa upp till Brighton och prata med Yasin Ayari. Spännande. Jag tror inte att han kommer vara lika rolig som du dock. Men vi får se. Du, lycka till i år. Lycka till, jag kommer ner på cupfinalen. Då ska vi fira tillsammans. Ja, bra, det tar jag som ett löfte. Ja. Hej. Ja. Hörde ni att jag lovade nu? Vi har ju pratat om minibussen ner. Vi åker ju hela Tuttosvenskan redaktionen. Inte jag. Är jag del i den redaktionen? Ja, lite det, måste man ja, men du är någon slags luddig farfar i. Liksom. Vi brukar ju referera. Luddig men väldigt fin. Men min stora bara fråga, vem ska köra? Jag ska köra ner. Kalle ska köra ner. Om jag sätter mig en bil så kör jag. Jag kan köra hem då. I för sig bättre. Du kommer vara alldeles för taggad. Alltså från, om du inte kör när vi åker ner. Och så kommer Det är bättre om Wilba ska köra. Ja, vi gör så. Alltså, jag kan tänka mig att det kommer vara hög sång i bilen. Ja. Det kommer det vara. Ja. Alltså, jag har redan ångest över att jag... Eller jag vet inte om jag har ångest att jag visar det. Det är tudelat. Tudelat är det. Det kommer vara väldigt kul, men det kommer också vara... Bara väldigt stökigt. Nu blir 10 minuter frågor om Roberto Di Serbi, bara så ni vet om det. Så ni kan, ni kan checka ut här, gubbar. Jag stryker mina frågor om Di Serbi då, bara, så tar du dem. Ska se, han inte Zorro, till... Zorro-kungen hälsar i chatten att han kan köra ner. Ta med matsäck också då, Zorro-kungen. Chips. Har ni hört om Zorro-kungens pizza? Alldeles strax ska vi ringa Yasin Ayari. Hur, Thomas, Yasin, vi pratade lite om det innan, men du är ut nu i dagarna. Visserligen FA-cupen, men ändå så här, känns lite som att så här, nu kan man släppa det. Han har fått göra sin A-lagsdebut för Premier League 6:an. Liksom. Absolut. Brighton värvar inte in spelare om det inte är så att en tränare vill ha honom. Och finns det en tränare från Italien som är väldigt bra på att utveckla spelare individuellt, såklart också kollektivt, så är det Roberto Di Serbi. Det fanns en anledning att Barcelona kollade på honom med en stark ungdomsakademi. Det fanns en anledning att han gick bra i Ukraina. Och att liksom, storklubbar från Italien kanske inte ville ha honom. Att storklubbar i England inte har tagit honom än också. Just för att han är väldigt bra med de unga spelarna.
Och liksom, dels att få in dem i spel och ha en bra plan för det. Den italienska planen är ju sällan så att som engelska landslag har varit, man kastar in en 16-årig Theo Walcott i ett mästerskap, utan man jobbar med dem när de är redo. Då får de först liksom lite speltid, man får börja med att sitta på bänken för att inte bränna dem. För det man glömmer bort med alla Theo Walcott som man tycker är häftigt, eller Michael Owen som har kommit in och gjort sådana här dundersuccé direkt, Alexander Isak i AIK och så här, att det finns 20 till som tyvärr har blivit brända och av att komma lite för tidigt fram. De Serbi gick ju också ut efter debuten nu och sa att han ser en framtida liksom Caicedo eller McAllister i Ajari, vilket ju är otroligt stora ord efter debuten. Stora ord. Det måste vi fråga honom om, hur han ser på det. För att jag menar, det är stora ord och såklart väldigt kul för honom, men med tanke på hur snabbt det har gått bara för att liksom slå sig in i AIK och nu vara i en så pass fin och välskött klubb som Brighton. Jag tror att det är väldigt få som har liksom tänkt den tanken, allsvenska supportrar som kanske inte har följt Roberto De Serbis väg via Sassuolo ut i världen och nu gör succé i Brighton. Vad det är för typ av miljö han har hamnat i. Vad bra, Brighton, vi fick väldigt mycket pengar, AIK är nöjda. Hoppas han får chansen, vi kan följa ytterligare en AIK ute i Europa och i en topp 5-liga. Men han har hamnat i perfekt miljö. Mm. Dels är det ingen stor press på honom där. Det är inte den storklubbspressen. Klart, Premier League är alltid Premier League. Men ska han vara i den verkligheten så får man ju liksom leva med det. Och man måste ha någon slags mental styrka och pannben att stå emot när pressen kommer. Men att han just har hamnat i Roberto De Serbis Brighton. Mm. På tal om det, jag försökte ringa honom här nu. Han mässar att han sitter just nu i ett möte med Roberto De Serbi. Vi ska ringa om ungefär 5 minuter, så att vi har lite tid. Jag vet inte hur mycket mer jag ska prata om Roberto De Serbi just, men han är i rätt klubb med rätt tränare för att verkligen trampolina sig till fotbolls, alltså till att vara en startspelare eller trampolina sig är egentligen fel, för han kommer få jobba väldigt, väldigt hårt under De Serbi. Men tajmingen är ju också, alltså jag tänker att det är ganska tydligt att så här McAllister, Caicedo typ, alltså många av dem kommer försvinna i sommar, och då är ju Ajari en av dem som faktiskt är på tur. Om han tar chanserna han får nu, då är han ju inte långt ifrån en startöverplats, och vi sitter mitt i en landslagssamling nu med ett landslag som absolut skulle må bra av en Yassin Ajari typ om några år. Mm. Alltså man ser ju verkligen en ganska, går allt okej eller bra, så ser man en ganska tydlig väg för Ajari härifrån, tycker jag. Man har ju sett tidigare i landslaget sådär, Janne har ju i sig varit bra, om man nu tycker att det är bra, men på att sådär, jag räds inte att plocka in spelare från Allsvenskan om jag bedömer dem tillräckligt bra. Men annars är det ju lätt att sådär, ja, men han måste bevisa sig på en högre nivå först. Jag tror att, kanske inte i år då, med tanke på att Brighton går ju för en Champions League-plats. Ja. De kommer inte sälja McAllister sånt nu och liksom sådär. Eller nu kan de inte göra det. Men det är ju sommar, så det är ju till nästa säsong framförallt som han liksom kommer sikta på att slå in sig direkt. Och jag menar, med tanke på den resan han gjorde i AIK, hur fort det gick att gå från gubbe 17 till att vara bäst i laget som han var i höstas. Jag tror att han kommer, som är så. Alltså, utöver liksom, den uppenbara fotbollstalangen, så måste du ha så mycket andra egenskaper för att kunna ta en så snabb väg till fotbollstoppen. Dejan Kulusevski är en av de spelarna som har lyckats, om vi pratar om svenska, Zlatan. Alltså det är de största. Till exempel Alexander Isak hade ju stora problem att slå sig in och att ta kliven som man hade förväntat sig nästan att han skulle göra när han kom till Dortmund. Och det var ju till och med så att han hade svårt att konkurrera med min namne, William José, när han var i Real Sociedad. Det är många egenskaper som man måste ha för att lyckas. Men då krävs det att man har en bra omgivning och att man framförallt har en bra tränare som har tålamod med honom. Sen tycker jag att det är bra att han har hamnat i just Brighton, alltså i den typen av storlek på klubb, för att det är ganska långt kvar innan Ajari ska säljas från Brighton. I många steg måste klättra för att hamna på en större klubbs radar. Så att först ska han slå sig in, få mer och mer speltid. Då pratar vi den här säsongen, kanske även nästa säsong. Sen så ska han vara given i en startelva. Och efter det, då vill vi prata om liksom hur mycket poäng han, vilken typ av roll har han på mittfältet. Därefter kommer nästa kliv. Så att, det är en trygghet i sig att veta för honom.
Jag tycker det talar ganska gott också. Jag kollade om den här sista, han spelade bara en kvart liksom, så att det är inte så mycket tid han har på sig och visa upp sig så. Men det säger något om hans liksom personlighet och karaktär, att han går in och visar att han vill vara delaktig och liksom visar upp sig och vill ta för sig direkt första kvarten. Sådär. Det talar gott alltså. Det ska bli väldigt spännande att följa honom. Ja, men jag som AIK då, exakt det jag menar med att såhär, jag tycker att han, även om det här såklart är en helt annan scen jämfört med allsvenskan och AIK, men han gjorde ändå samma typ av grej där, att han gick in från att liksom typ vara petad av Bartos under våren och sommaren, så när han väl fick chansen, då gick han in och var sådär. Han kom ner och mötte och bara, ej, ge mig bollen nu. Alltså, det händer ingenting här. Jag går ner och hämtar bollen. Jag drar min gubbe. Jag blir matchavgörande. Jag vågar göra fel. Jag vågar missa, men göra om det igen. Alltså, han spelade med sån självklarhet trots den liksom ringa erfarenheten. Jag tycker att han liksom, det drar man stora växlar av en kvart. Jo, liksom, men på tal om idrottspsykologi så är det första man lär sig när man går till en idrottspsykolog, att hela tiden tänka på nästa situation. Oavsett vad som har hänt, om det har varit positivt eller om det har varit negativt. Att man hela tiden glömmer det som är och sen fortsätter att jobba vidare. Där, det är det du beskriver här nu. Exakt. Det är en mental styrka. Ja, men verkligen, verkligen. Vi väntar på att en tumme upp från honom. Jag tänker att innan det kan vi ta, på tal om lite AIK då, men, och Norrköping, Jesper Ceesay som presenterats nu för ditt kära Peking. Kom som vad jag tror för nästan alla, en chock när Disco basunerade ut igår morse var det väl, att det var nära med en övergång för Jesper Ceesay. Hur reagerade du på först när ryktena kom då? Det var roligt att han hade liksom för några veckor sedan liksom bollats upp i någon chatt med Peking-supporter jag har som så här, fan den typen av spelare liksom, han kommer ju inte gå och få loss, men liksom ung defensiv mittfältare, svensk, alltså det finns inte så många, men vi skulle behöva en sån, för vi har ju haft truppregistreringsproblemet som liksom flera klubbar i Allsvenskan har, att vi behöver få in svenska spelare. Och vi behöver jättemycket en defensiv mittfältare och en mittback. Liksom. Så att han har faktiskt bollats upp som ett potentiellt så här, den typen av spelare. Så, här. Så när ryktet kom kändes det jättekul, och jag har bilden av, vad har man sett, 8 inhopp. Liksom. Så mycket bild har man inte. Men jag tycker det känns som en jävla rolig spelare och perfekt för oss på många sätt. Stor, kan ta för sig, kan också bryta linjer. Alltså han är ju en klassisk slå en boll över två lagdelar spelare liksom. Jag tror han kan passa riktigt bra in oss. Alltså. Så när ryktena kom blev jag jätteglad, men känner väl att så här, ja, jag vet inte om jag tror på det här. Det känns för bra. Det känns som ett sånt så här, Peking vill, men det kommer inte bli av. Mm. Liksom. Men sen nu när det blivit av, jag känner att det är en perfekt värvning. Så här. Han kommer kunna gå ganska rakt in i vår elva. Han är exakt den position och en spelartyp vi behöver. Och jag fattar ju att han vill bort från AIK för det är för många före i leden. Men får han speltiden, så jag ser en potentiellt fin utveckling där. Jag säger inte att han går in och är en klassstjärna direkt, för då säger man för mycket. Men däremot så perfekt värvning för oss här och nu. Och perfekt för honom också, tror jag, att komma till IFK Norrköping i det här läget. Vi får ta upp den alldeles strax. Nu har Yasin gett grönt ljus att ringa. Så vi ska se. Men vi ska ta mer Jesper Ceesay sen, både AIK-perspektivet och Norrköping. Perspektivet, men nu ska vi se om vi har kommit fram till Yasin Ayari. Det ser ut som det, va? Hur är läget, Yasin? Det är bara bra, själv. Det är bara bra, tack. Hör du, först och främst, grattis till debuten i Brighton som var här för ett par dagar sedan. Tack så jättemycket. Berätta, nu var det ju, för de som eventuellt har missat det, det var FA-cupen det handlade om. Du fick en dryg kvart på planen, men berätta, hur var det? Det måste ju ändå varit mäktigt på sitt sätt. Jo, såklart. Det var som en dröm som går uppfyllelse. Man som liten, man vill spela i de största ligorna. Fick chansen att komma in sista kvarten som i FA-cupen. Och det var en jätteskön känsla. Var lite nervös innan, men när man kom in så stod allt. Jag ville inte att matchen skulle stå slut. Jag ville fortsätta spela. Man pratar ju ofta, inte minst om engelsk fotboll, att tempot är den största skillnaden. Nu som sagt, det var mot Grimsby vi har, va? Så det var väl inte en liksom toppklubb i Premier League. Men vad skulle du säga, dina känslor så där efter den speltiden? Vad var det för stora skillnader om du jämför med framförallt tiden i AIK då? Nej, såklart. Det är en stor skillnad i tempot när det kommer till fysiken, allt. Men jag tycker klubben har gjort ett bra jobb med mig. Jag har varit där nu i någon månad. Men känner att jag både fysiskt och fotbollsmässigt har utvecklats väldigt mycket. Och de är väldigt bra på det i just den här klubben. Det var en av anledningarna varför jag valde den här klubben. De ville få mig att förstå spelidén så snabbt som möjligt och inte stressa.
utan ju enklare, det kommer vara enklare för mig att när jag gör min debut att spela, då jag kommer in i spelet bättre ifall det, alltså, det får ta sin tid liksom, inte stressa, och när det kommer till fysiska så kört styrka varje dag sen jag kom, och det funkar bra, det känns bra. Vi tänkte, vi pratade lite i studion om att det var stora ord av De Serbi efter matchen, där han sa att det finns en framtida liksom McAllister, Caicedo potential här. Hur är det att höra det efter sin debut? Tappade vi Yassin nu? Jag tror han fick ett sms eller något så kan... Vi ska såklart säga det, det är ju... Nu ska vi se. Han är iväg med U21-landslaget, va? Inte i Brighton såklart. Nu ska vi se. Så. Nu är vi det tillbaka. Vart var vi? I lite internetknas. Ja. Nej, men jag sa det. Vi pratade i studion om att det var stora ord från De Serbi efter matchen, där han sa att det kan finnas en framtida liksom Caicedo eller McAllister i Yassin Ayari. Hur är det att få ta del av det efter debuten? Nej, det är stort självklart att man jämförs med så stora spelare. Men jag är mig själv. Alltså den här tränaren, enligt mig, är världens bästa tränare. Jag har följt han länge. Han har tidigare tränat Robin Quaison i Palermo. När det kommer till spelet, det är taktiker, detaljer, allt. Alltså det finns ingen som slår honom i det. Så nej, det är stort självklart, och så glad att jag har honom som tränare. Är det det som är det liksom, för att det är en väldigt uppsnackad tränare, gjort det väldigt bra i Sassuolo kanske främst för de som följer italiensk fotboll, och även Shakhtar och så nu då i Brighton. Är det taktiska som är det som sticker ut? Är det det som man känner sådär, wow, vilken otrolig tränare? Ja, självklart. Alltså, men inte bara det, själva passionen för fotbollen. Alltså, det finns, alltså, jag har aldrig sett någon tränare som är så engagerad i det han gör när det kommer till fotbollen. Alltså, de små detaljerna, alltså, han kan bli jättearg bara att passningen är på fel fot. Liksom. Alltså, allt ska vara perfekt. Och det är just det som har gjort att Brighton just nu ligger på den positionen i tabellen, och vi är i semifinal i FA-cupen. Ayari, Wilba Gerard, du, stort grattis också från min sida till debuten, och grattis att du har hamnat under Roberto De Serbi. Vi har pratat mycket i poddar om De Serbi och som en av de bästa, som han har nu bevisat sig också i Brighton, gjort det bra i ett liknande lag tidigare i Serie A. Men just det här tålamodet, det lät på dig som att ni hade pratat om när du väl debuterar och att man ska ha tålamod. Finns det en uttalad plan för dig tillsammans med coachen? Hur speltid kommer framöver och så vidare? Ja, självklart. Det var en av de största anledningarna varför jag var just den här klubben. Det var x antal förra klubbar, men vi kände att just den här klubben, på sättet de tänker när det kommer till att utveckla unga spelare, speciellt tränaren. Och det var en tydlig dialog att tränaren verkligen trodde på mig. Och han sa till mig tidigt att det får ta sin tid. Jag går från Allsvenskan till Premier League. Det är ganska stor skillnad om man säger så, men han var ganska tydlig med att det kommer ta sin tid, och han vet mina kvaliteter, och ja, som jag sa tidigare, alltså det får ta sin tid. Ju mer tid det tar, desto mer kommer jag in i spelsystemet, så när jag gör min debut så kommer det inte vara några problem. Du blir inte lite ivrig nu efter den där kvarten, du ville spela mer, att du så här, mycket vill ha mer. Är det svårare för De Serbi idag att liksom hålla dig på bänken och hålla speltiden lite kortare fortsatt också, nu när du har fått smaka på den stora scenen? Ja, det var så innan jag ens fick smaka på det, så jag har alltid varit sugen på att spela. Jag är en sån spelare som alltid vill spela. Det har ju gått enormt fort för dig. För mig som AIK-are, så ja, men sådär, när man blickar tillbaka på fjolåret, så är det ju lätt att tro att sådär, ja, men Yassin, han spelade 90 från start och allt där. Men det, så var ju faktiskt inte fallet. Jag menar, under våren och sommaren, du fick inte så mycket speltid. Vi var många AIK-are som ropade att in med Yassin nu, låt han spela mer. Sen fick du chansen till slut, och under hösten var du ju lagets bästa spelare i de flesta matcher. Hur hanterar man det, att det går så enormt fort, att dels slå igenom i liksom ditt hjärtans klubb och din klubb i Sverige, och sen nu vara i en klubb som Brighton? Liksom, vad gör man för att hålla fötterna på jorden och allt sånt där? Liksom? Ja, fort och fort. Alltså, jag har alltid vetat vilka kvaliteter jag besitter. Jag har haft bra människor, riktigt bra människor runt omkring mig i många år, sedan i tidig ålder. Min familj har varit väldigt stöttande, och de här faktorerna har hjälpt mig jättemycket.
Och alltså, redan sen tid ålder har de runt omkring mitt team, min familj, vi har jobbat på vad som krävs för att ta sig ut internationellt. Det har alltid varit målet, så vi har alltid jobbat för det. Sen har jag alltid haft en otrolig utbildning i AIK. Jag har varit i AIK nästan hela mitt liv och det är de som har bildat mig som spelare, vilket jag har sagt i flera intervjuer och när jag tackade AIK. Men jag har alltid haft ambitioner att komma ut att spela i de största ligorna, vilket jag är i nu. Och det, för mig är det här bara en början. Och det här med att jag inte var ordinarie AIK som du sa, det stämmer. Jag fick lära mig ganska snabbt att alla tränare ser spelare på olika sätt. Och de tränare jag hade AIK då ansåg då att mina kvaliteter inte var tillräckligt bra för just dem och det sätt de tänkte på fotboll då. Men jag har en tränare idag som jag anser, som jag sa, är världens bästa tränare. Och känt till honom länge. Och jag njuter varje dag när jag är där. Jag känner att jag verkligen utvecklas. Och jag känner att de verkligen tror på mig. Och det var en av anledningarna varför de hämtade mig. Eftersom att tränare verkligen tror på mig. Och mina kvaliteter när det kommer till att driva med bollen. Slå igenom, alltså lagdela passningar igenom. Och det är något jag tränar på med mitt team väldigt tidigt. Och att vi sa alltid till varandra att vi ska jobba på att bli bäst på det jag redan är bra på. Och det var något jag tränade på redan sen tid ålder. Och sen såklart man ska jobba på det man är lite mindre bra på. Men först och främst att jobba på det man är bäst. Alltså det som man är bra på, att bli bäst på det. För då har man en stor fördel. Och sen har det bara Brighton. Alltså nu när jag går till Brighton. Det har bara, som jag sa innan, det känns som att jag verkligen utvecklas på det bästa sättet. Och så för mig är det inte konstigt att... utan för mig är det inte konstigt att det går så fort, utan det är mer konstigt hur olika tränare ser på fotboll, om man säger så. Jag tänker att jag, i och med att vi följer Allsvenskan och den drar igång om drygt en vecka, jag vill ändå kolla, vad tror du om AIK inför säsongen? Har du följt försäsongen och kuppen, och kommer du följa säsongen från håll, och vad tror du vi kommer få se för AIK i år utan dig? Jo, såklart jag följer AIK väldigt nära, jag kollar på varje match som jag kan. Jag ska försöka också när i Sverige några dagar på match och sådana där grejer, men nej, jag tror på AIK. Det är ett riktigt fint lag, många kvaliteter i truppen, så jag tror det blir hög placering. Vad tror du om brorsans säsong? Vi AIK-are hoppas ju att han ska gå lite samma väg som du gjorde och slå igenom snabbt och ta en plats ordinarie och ta för sig och allt det här. Hur ser du på hans chanser att få speltid och så under den här säsongen? Nej, jag har sagt han, jag tror på han. Det, när han får chansen, jag har alltid sagt han, det handlar inte om att du bara ska få en chans och sen det är över. Så när du får chans att du ska ta, du ska inte släppa den. Och jag tycker nu när han har fått spela, han har inte fått spela så mycket, men när han får spela så gör han det bra. Och jag vet vilka kvaliteter han besitter. Alla runt omkring han i AIK och vårt team runt omkring vet vad han besitter, vilka kvaliteter han besitter. Så... Det är samma för han som det var för mig. Bara ge han den speltiden han behöver, så är det inte, så kommer han inte vara långvarig allsvenskan. Annars finns en tröja i IFK Norrköping till honom också. vi har precis pratat om Jesper Ceesay som ju lämnade, som du säkert har koll på. Okay. Jag måste fråga också bara innan vi ska släppa det här strax. Ni jagar ju liksom Champions League-platserna, ni verkligen hänger på toppen i tabellen och allt det här. Har du pratat någonting med Alexander Isak, som ju i någon mån är en konkurrent i Newcastle? Som, de är väl 5 poäng före er, men ni är en match mindre spelade. Har ni snackat någonting om det där, eller? Nej, inte så mycket. Jag fokuserar mest på oss och... Ja, vi har en fantastisk säsong. Vi har spelat riktigt bra fotboll och vi siktar självklart på Champions League-platserna. Och det gynnar ju bara mig också att spela Champions League och utvecklas och se och allt vad det innebär. När får vi se det på plan igen då, i en Premier League-debut, gärna? Snart. Hoppas på snart. Underbart. Fan vad fint, Yasin. Vi är många som håller tummarna för dig och följer din framfart med stor glädje. Lycka till här framöver. Lycka till med ursätt nu också, för det är det som står här närmast i schemat. Exakt. Tack så mycket. Ta hand om dig. Ha det bra. Tack detsamma. Hej då. Hej då. Hej.
Ja, han var ju såklart inte med det Serbi, utan han var med det var den lilla detaljen. Tråkigt. Ja. Där är man helt ointresserad av hur surret har gått. Det är väl Daniel Bäckström, va? Där är man helt ointresserad av hur surret har gått. Serbi hade slagit lite hårdare. Men därför jag inte frågade. Ajari går in där, så hör han han säga liksom tvärt emot eller någonting annat mot vad Serbi efter den här hyllnings... Ja, liksom, stor hyllning av det Serbi. Med all rätt får man säga. Du har ju som sagt sten koll på honom. Exakt. Vi var inne på det när vi pratar. Vi utifrån så kan ha sett det Serbi, läst intervjuer, liksom följt hans karriär. Han beskriver ju egentligen exakt det där med egna ord, att han har kommit in. Och jag menar, det stärker ju bara ytterligare att det där är liksom drömtillvaro för en motiverad, ambitiös ung spelare att hamna i, för att ta nästa steg i karriären. Kommer kunna visa sig att det Serbi Brighton beslutet, för det lät ju ändå som att det fanns ganska många alternativ för Ajari. Det var inte bara Brighton, men att det beslutet kommer gynna honom otroligt mycket framöver. Ja, och det som jag tycker också, det som jag verkligen fick känslan av nu efter det här samtalet, var att, för det är så lätt, man pratar ofta om så här, okej, vilket steg tar unga spelare som lämnar allsvenskan. Det vanligaste om ett liksom household, både vad folk tycker att man ska ta för steg och som de flesta också gör i någon form av liksom mellansteg, Holland, Danmark, någon mindre klubb i Italien eller liksom sådär. Medan det här är ju, som han är inne på själv, ett enormt steg. Men jag blev ändå så övertygad när han pratade om den processen och den planen han med familj har satt upp tillsammans med Brighton, att kanonbeslut av honom att gå till England. Jag tycker också, när han svarar på sista frågan där, när får vi se dig debutera i Premier League också, så lät jag ändå väldigt självsäker och så om att det kommer säkerligen hända ganska snart, vilket betyder att han säger att han har jobbat hårt, dels med en passionerad tränare vad det gäller taktiskt individuell utveckling och så, men också tränat på gymmet varje dag med styrka. Så att för varje dag som går, och speciellt efter en halv försäsong som han nästan har haft där och inte har spelat matcher med Brighton, att han också har blivit starkare, vilket gör honom ännu mer redo då att spela en kvart, 10 minuter i Premier League snart. Spännande blir det att följa hans framfart där borta i England. Ska vi går tillbaka till det vi började med innan vi ringde Yasin. Jesper Ceesay, väldigt nöjd är du? Jag är ju, om jag vill liksom på något sätt ska säga in det sista jag skulle säga där. Det var ju att derbyt Hammarby AIK, då satt vi ju ganska många och pratade om att varför startar de inte Ceesay före Keita, för att både ni som håller på AIK och vi andra har ju tänkt att det är en ganska spännande spelare. Sen så, återigen, det är ingen så här och nu en av allsvenskans bästa spelare som vissa försöker uppmåla det som. Däremot så, vi var ju faktiskt ganska många innan han ryktades någon annanstans som tyckte att det var lite konstigt att han inte gick före Keita här och nu faktiskt. Ja. Så att så här, han har ju också lite försäsong i ben och sånt, och det är ingen otränad spelare som kommer in. Han är ju i hyfsad matchform och har gjort en försäsong. Så vi får inte glömma bort heller, ibland blir det ju så när man pratar om unga spelare som liksom även har kommit förbi 20-strecket, att de är unga och de ska spelas in och så vidare. Här har vi en spelare som fyller vad då? 22 i år. Ja, 22 i år. Han behöver minuter på planen. Ja, han är värvad till IFK Norrköping för att starta, inte för att vara en reserv och sådär. Så att det blir också, jag ska inte säga att det är press, men han ska också leverera direkt här. Ja, alltså jag tror inte det är otänkbart att han startar mot Sirius i premiären som defensiv mittfältare. Istället för vem? Jag tror att man kommer starta ett mittfält där han spelar som, när han nu börjar starta, man vet ju inte om det är match 1 eller match 4 liksom. Men jag tror att han kommer ligga som den defensiva på mittfältet med Traustason och Vito Hamshöj-Mistrati framför sig. Så du tror typ att han petar Jakob Ortmark? Ja, jag tror inte att han petar Jakob Ortmark bara Ortmark på... Ortmark är annars favorit för mig. Ja, men jag tycker också att han är jävligt bra, men jag tror inte han petar honom av kvalitet. Jag tror han petar honom av vilken spelare vi taktiska behöver. Vi behöver. Ja. Vi har alltså... Som IFK Norrköping har ställt upp nu, då är det två jätteoffensiva ytterbackar som antagligen kommer starta i Kalle och Aid. Det är där fram Sigurdsson, Lind, Totte. Då kan du inte däremellan ha ett mittfält där alla tre är framåtlutade också. Man måste få in en balans eller rollspelare där. Och där kommer ju Ceesay kunna ligga lägre i plan än till exempel Ortmark, Traustason eller Vito Mistrati, Hammershöj-Mistrati. Gör då. Nu har man ju spelat Traustason och Ortmark som två kombinerade lite mer sittande mittfältare, och det blir för offensivt lagt liksom. Så att det är inte bara ett kvalitetsbeslut, det är ju ett trupp
liksom balansbeslut. Och därför tror jag att han kommer få ganska mycket starter, för vi har liksom ingen annan i den rollen riktigt. Det skulle vara Aris Gulason, men han är också 35, och då tror jag man hellre satsar på en 21-årig kille med också ganska mycket storlek och rätt roll på planen liksom. Alltså jag skrev, du skrev och frågade vad fan händer här, och vi fann det här en bra värning, och jag skrev att det är det verkligen. Jag tycker att Cici är bra redan här och nu, men framförallt känner jag väl kanske att han inte riktigt har fått de chanserna han har förtjänat i AIK. Alltså de starterna har fått, eller de liksom många minuterna har fått, har varit Malmö borta i fjol. Han fick hoppa in i typ 20 minuten mot Bayern i derbyt. Och så fick han någon start till, vilken den har jag glömt nu. Men så han har fått spela i väldigt tuffa matcher, gått in relativt oprövad på den här nivån, inte liksom haft kontinuiteten i sig när han har slängt in Malmö borta. Det är ganska otacksamt, känner jag. Vi pratade precis med Ajari om tränare. Han beskriver tränare i AIK tidigare som har sett på honom på ett sätt, och en annan tränare som ser på honom på ett annat sätt nu. Och hur jävla viktigt det är att känna att man har förtroende för en spelare när man väljer klubb, och speciellt när man är i ung ålder. Så att Jesper Cici själv begär att få lämna AIK för att hamna i en annan miljö där en tränare tror mer på honom, det har jag all förståelse för. Det är också exakt, och jag förstår den profilen också som... att AIK är missnöjda med att Brännan då kanske inte ser en större roll i AIK för honom. Ja, det blir ju ibland en ekvation som är omöjlig att lösa. Mm. Och då blir det den här typen av släppa spelare. Och det måste man också ta in innan man bara skriker ut att AIK är värdelös, eller man kanske blir lite lack på spelaren sådär. Det är så fotbollen ser ut. Det är 11 som kan starta. Men det är väl också en sportchefsfråga lite där, för att AIK har ju valt att ta in Keita och Durmaz som båda ska kunna spela som en sexa liksom i AIK. Det är klart att Cici då tänker, vad fan, här kommer inte jag få spela någonting. Alltså så är det. Nej, ju så. Och det är ju framförallt det som jag vänder mig emot, att jag förstår inte riktigt värningen av Keita från början. Den har ju visat sig hittills. Vi ska inte liksom döma ut honom än. Brännan hade ju fortfarande kunnat spela Cici framför honom och visat större förtroende för honom. Och det köper jag. Många hänger ju Manuel nu. Mm. Och jag menar, jag har också varit kritisk till honom, kanske tidigt, men jag tycker ändå Manuel har lyft sig, i alla fall på mig, en smula under den här vintern. Sen tror jag fortfarande på att AIK ska ha en sportchef, för det är tydligen viktigt att säga så att folk inte rasar. Men jag menar, situationen med Cici är ju mycket mer komplex så än att det är Manuel eller absolut. Det är bara Brännan eller absolut. Bara honom. Det som jag är liksom, 22 bast, han måste lira. Jo, absolut. Men min övertygelse är ändå någonstans att vi dels har ett ganska långt kontrakt med honom. Och min poäng och min övertygelse är ändå att så här, Jesper Cici hade varit bättre och nyttigare för AIK de kommande 2 åren än vad Keita kommer att vara. Mm. Keita har liksom, han går sönder i första matchen han spelar, vilket så här, det är klart, det är oflax. Men jag tycker ändå att så här, ja, han har en skadehistorik, så att jag blev inte chockad över att han blev skadad efter 1.30 mot Bayern. Men om man ska ta andra vinkeln, alltså inte AIK utan Norrköping, då är det också så här, det här är ju exakt det Glenn Riddersholm har varit ute och pratat om, att hans liksom USP som tränare är ju, men dels att han har tagit lite titlar, men framförallt att han är bra på att utveckla unga spelare, och att de spelarna inte riktigt har funnits i IFK Norrköpings organisation. Det har inte funnits så mycket 18-21-åringar som liksom är redo här och nu. Och då får han ju in en sån spelare, och jag tror att det här är rakt in i exakt den profilen Glenn Riddersholm är ute efter, och det är ju också därför Cici går dit, uppenbarligen. Han har ju koll på det, vad Glenn vill. Glenn har väl satt sig ner och sagt att vi kommer ge dig den här speltiden, och jag har det här track recordet på vilka spelare jag har gett speltid, utvecklat och som sen har gått till större klubbar. Alltså jag tror att han kommer inte få spela i AIK, så det gör inte AIK så mycket att tappa han här och nu, tror inte jag. Han kommer vilja spela, och det är exakt den spelaren Norrköping. Alltså det är en perfekt flytt för alla egentligen, även om jag förstår att AIKs supportrar blir sura på det. Men nu har de värvat Keita, och då är det ju situationen som alltså är. AIK har ju, AIK som klubb då med, alltså så här, de har ju tydligt visat för Jesper Cici att du är inte prioriterad liksom. Han är inte längst ner i frysboxen. Han fick starta cuppremiären mot Västerås till exempel. Jag tror att han hade fått fler, men för det är också det. Folk är sådär, han har fått 3 inhopp på grund av, det finns en anledning till det. Absolut, men om man kollar fjolåret till exempel, då spelade vi med 2 centrala mittfältare. Det var Sebastian Larsson och Bilal Hussein. Att kräva att han ska peta någon av dem, då kräver man ganska mycket av en ung spelare som kommer från BP och hade bara spelat division 1-fotboll på seniornivå. Det stora problemet skulle ju vara här nu att Brännan vill ha kvar honom.
och att han är missnöjd med situationen. Och att en klubbledning har gått ut och tagit ett beslut ovanför tränarnas huvud. Det är det jag bara hoppas och inte har hänt. Är det så, då är det katastrof. Mm. Är det inte så, och om man har koll på situationen, då kan man ändå, precis, då kan man köpa. Även om man som AIK kanske inte är helt nöjd. Mm. Däremot får man ju säga att det är ju någon slags misslyckande av AIK. De tar för ett år sedan, skrev kontrakt i 2027, och ett år senare lämnar han för Peking. Det är ett för en struntsumma liksom. Dessutom. Ja, det sägs väl att ungefär 1,5 miljon och sen en vidare försäljningsklausul på 20 någonstans. Sådär. Mm. Men det, jag vet inte, jag tror det kan bli väldigt bra för IFK Norrköping. Jag tror inte det kommer påverka AIK nämnvärt. Hur mycket tror du det påverkade att Isak Sesuan Kambo gick sönder? Han har ju spelat mittback nu, men du har ju varit inne på att han inte är mittback. Han ska spela defensiv mittfältare kanske primärt. Eller högerback. Ja. Eller högerback. Eller liksom ändå den liknande egenskapen, liknande person ungefär. För det är ändå ett slag för er. Ni kommer väl, är ni klara här eller det ska in i mittback också? Det kommer komma in i mittback också. Men däremot så tror jag också att det är lite ersättning till Isak i det att CC har ju i BP är ju skolad som mittback också. Alltså han är ju inte omöjlig att slänga in på mittback om man skulle ha två skador sådär liksom. Så med, även om jag tror att det primärt kommer vara defensiv mittfältare, men visst kanske blir mer bråttom att få in honom på grund av Sevan Kambo, men jag tror att i vilket fall var det en profil man letade efter även innan det. Jävla röj i chatten alltså, om mitt hår. Det är lite som med Zlatan igår på presskonferensen. Gick det upp för folk igår att Zlatan har spelat alltså under Katars ledning i 4 år? Han har varit en legoknäkt för Katar. Har det gått upp för folk nu? Jag har ju ändå liksom visat upp mitt hår i de här sammanhangen tidigare. Att jag har ruskigt sval page. Men det ryktas om att säljavdelningen på Toto har något sådär Nordic Hair eller någonting på gång. Så att då jävlar ska vi få se. Det skratta bäst som skrattar sist, hörrni. Wilbacher i Rob Holding frisyren. Alltså, lovar alltså. Det blir page då. Ska vi släppa så det? Så på 90-talet, Tapper. Ja. Jag sprang runt i finbrallor och Nike-skor och Champion Hoodie. Knackade nassar i Gamla stan. Total, då jävlar alltså. Total gåsut. Ska vi släppa Vato det Wilbur? Och hålla det vi har lovat, nämligen att prata lite fantasy här mot slutet? Ja, vi ska säga att vi har 5% lyssnare som hatar när vi pratar fantasy. Då får ni dra nu. Jag kan i princip ändå liksom förstå dem någon mån. Sådär. Men jag tycker ändå att det är inför året nu med våra liga. Vi har startat en jävla rusning, Thomas. Du har gått in i ligan också. Jag tror att det är typ så här 3000 personer eller något sånt redan inne nu. Ja, gå in där. Feedback till fantasygubbarna är ju liksom att när ni har ligor så måste ni ha en tabell med de som har flest deltagare. Ni kan liksom inte ha massa ligor så ser man inte hur många deltagare. Jag ska ringa upp dem sen efter programmet så ska jag skälla lite på dem. Så där kan vi inte ha det. Men det är ett jävla gäng som är inne i Tuttosvenskans liga. Ska vi dra ligakoden? Har vi den grafiskt också? KU4CM. Nej, den har vi inte. KU4F. Vad säger ni nu? Säg koden bara. Vad fan händer? Vad fan har käften på dig? Nej, Thomas drog KUK. Jag vet, det var någon som skrev i chatten. KU4 FCM. Det är ligakoden. Vi lägger den finns på våra sociala medier och lite sådär också. Men vi ska snacka lite fantasy. Gå in med i den ligan, hörni. Kalle, vill du börja? Eller du annonserade ju ditt lag, a.k.a. Mina gubbar heter de, va? Mm. Ja, men som har fått en jävla feedback. Du har den grafisk? Ja, jag har de här. Kan man titta lite snabbt? Skicka upp bara lite. Det var inget dyrt lag. Nej, hur många, jag vill inte veta hur många miljoner du har kvar i kassan. Det var tvåsiffrigt i alla fall. Vill du dra laget snabbt med motivering då? Snabbt då. Målvakt har vi Oskar Linnér och Stojan Lukic. Lukic är ju för att han är äldst i Allsvenskan på 43 år. Oskar Linnér för att han liksom lyckades med konststycket att skjuta ut sig själv från det sjunkande skeppet Giffarna förra året. Totalt bra. Lukic också för att han är mäklare. Ja, också för att han är mäklare. Deltidsmäklare. Jag tog hans mäklarbild som liksom så här på, när man la en liten bild på spelaren på planen. Yeah. Sen är det ju såklart Persson och Lillbagan i motivering överflödig. Peppra och Bolma likadant där, ingen motivering behövs. Dock så går de ju bara in som duo. Sen har vi ju Kasper Karlsson. Var lirar han ens? Halmstad. Han spelar i Halmstad. Han var inte så dyr heller. Och vem fan är Kasper Karlsson egentligen? Jo, men det han har är att han stavar Kasper med Z. Och därför går han rakt in. Han är också på riktigt bra, ska vi säga. Men han är ju 17, så han kommer inte spela supermycket kanske. Det är bra, då tar han inga gula kort och sådär. Sen har vi Bernardsson, det var ju för att jag behövde en bra spelare. Och han har tandställning, går han rakt in.
Joel Asoro också, det är ju, han är med för att hans tjej råkade liksom avslöja hans utlandsflytt med hjälp av en hund på kanske Facebook. Också fuckade upp den övergången, den har ju inte blivit av. Nej, det snackades inte mer om det. Hunden sen, fick nej, så att ja. Han är kvar i Djurgården. Ja, ja. Och sen har vi Sulle såklart, PGA, stor jävla kung, och kommer då enligt podden som Värnblom och de har till en hel del bra lägen första 20 minuterna. Hunden, katten, kuken, vad heter den? Podden, någonting sånt. Exakt. Sen har vi Omar Faraj, också stor jävla kung, fast då enligt August Spångberg. Och det är ju för att han tycker det är citat omöjligt att förstå Victor Fischer. Sen har vi Erabi, han kommer in för att han har tränat hårt på försäsongen. Mycket bra. Där har ni facit. Kanske inte någon form av facit rent, om man nu vill vinna. Det var någon som ställde frågan, får Kalles gäng över eller under 89 poäng totalt under säsongen. Så att, jag tycker alltid att det är viktigt när man bygger lag, oavsett om det är fantasy eller om man är sportchef i Milan, att man har stark ryggrad. Va? Och där gäller alltså, att man har spelare som man litar på. Som man känner, tro på. De får gärna vara lite nära mig. Det var ju någon som skrev i chatten här tidigare. Jaha, ska vi kanske crowdfunda pengar till Wilbacher som kanske köpa en skinande rustning så som man alltid försvarar Samuel Gustafsson. Man är god vän till mig, Samuel Gustafsson, och man försvarar ju alltid sina vänner. Fattar du väl, din tröga jävel? Om någon inte har förstått det så kan jag säga det nu. Så Sampa Gustafsson given då på centralt mittfält såklart. Det är väl ingen dum rek, eller? Tom Pettersson, ni som har hört intervjun, kanske är några nya som tittar, men han är såklart given också då. Min gubbe. Och sen på topp finns det ju bara en min gubbe i hela Allsvenskan, det är Jigge. Mm. Så jag har stått Kattens minnen där. Jag har liksom trott och hoppats på Jigge sen han satt på podiet och höll en egen presskonferens. Han var också först och sist med det. En gång höll han en presskonferens två gånger. Mm. Micke Stare höll ju en egen, nu dock. Ja, men det var ju också så här, som avgående IFK Göteborg-tränare. Han höll ju en egen presskonferens av ingen anledning. Det var liksom bara, nu är det PK. Och jag vet inte om det var PR, eller det var säkerligen PR, men han var ju ung då. Han var ju typ 18-19 bast i igen när han satt sig på podiet. Och sen dess har jag alltid velat honom väl, för honom Feyenoord och hans vidare resa när folk inte trodde på honom. När han gidrade på U21 EM som jag följde på plats för Expressen och sådär. Det har alltid varit min gubbe. Så hamnar han i AIK. Då är klart att man står bakom honom. Speciellt när vindarna blåser emot honom. Man ska då säga att det är extra, fantasy... liksom, då visar man sin passion för sina gubbar extra om man står kvar. Man ska säga att fantasymässigt också. Så förra säsongen är han ju en av dem som tar mest det poäng. Det skiter jag i. Mest poäng per 90. Ja, men nu pratar vi också på riktigt. Inte bara Thomas känslor. men han är ju också en av dem som gör mest poäng per 90. Och om man kollar första säsongen så här. Han är fan inblandad i allt. Ja. Liksom. Så att det är ingen dum regel. Ja, bygg en stark ryggrad med spelare som är dina gubbar. Det är min personliga rekommendation till alla som ska spela fantasy. Kanske för första gången också. Och där är det enda jag inte har hittat än är målvakten. Ja, ska vi börja den ända? För det har kommit en del frågor kring målvaktsutposten. Det är något nytt poängsystem tapper till i år med målvakten. Det är det enkla. De kommer få fler poäng. Är väl andemeningen generellt, eller? De får fler poäng för hållna nollor. Men det är väl svårare för dem att få... eller då blir ju inte räddningspoängen och så lika mycket värda. Vilket ju är lite tråkigt, för jag älskar ju att ha liksom Degerfors målvakt som räddar 28 skott men släpper in två. Sådär. Ja. Men jag kommer ändå välja att gå på... Jag brukar vaska målvakten lite för att få in premiumspelare högre upp i planen. Liksom. Mm. Så jag kommer välja på... Eller kommer gå på typ Degerfors och Mjällby, tror jag. Mjällby har väldigt billig första målvakt. Mjällby håller ju en hel del nollor också, det vet man ju. Och de här lagen får straffar emot sig och så räddar de någon straff här och var, och så kan man alternera lite mellan vem har bäst match av Mjällby och Degerfors, säger vi till exempel då. Så får man det nästan gratis målvaktsposten och kan istället få in två av de dyraste spelarna på mittfältet där det görs mycket poäng liksom. Jag kommer inte gå ut utan Besarra och Sigurdsson, så är det bara liksom. Där de två måste jag ha in. Jag tänker ju kring målvaktspositionen att det är nog värt ändå att lägga lite pengar där. De dyraste kostar ju det är tre stycken i topp. Det är Johan Dahlin i Malmö FF, Jakob Widell-Zetterström i Djurgården och Kristoffer Nordfeldt i AIK. De kostar 6,0. Sen så, jag tycker att det finns ett gäng där 5,5. Det är ändå en halv miljon som kan visa sig vara värdefull. Där, jag sitter ju här nu med Dovin i Bayern.
Långt ifrån enligt mig seriens bästa målvakt. Långt ifrån. Alltså patetiskt beslut efter att ha sett cupmatchen mot AIK. Ja, visserligen. Men Hammarby kommer släppa in få mål i år. Dels är kommer de? Ja, men jag tror okay. det. Dels ser backlinjen bättre ut. Åh, fan. Och framförallt de får inte så mycket lägen emot sig. Den här Barcelona liksom, taktiken rent defensivt, att de kommer ha mycket boll hemmaplan, de släpper in väldigt få mål hemma på Tele2. Kontringsmördar i varenda liten småort i Sverige. Jag är inte säker på det. Men jag tänker just med målvakten att så här, om du måste få träff att det ska vara värt det, alltså en håller nolla, för de tar typ aldrig andra poäng. Om du istället lägger den 1,5 miljoner på en back eller mittfältare, då är det inte 1,5 lika... miljonen, ja. Då ska du hitta en målvakt för 4 miljoner. Ja, då vill den kosta 5,5. Okej, okay, men 1 miljon då. Men, men om du istället lägger pengarna på utespelare, de får ju bonuspoäng och de behöver inte hålla nollan eller göra mål för att få poäng liksom. Det är inte som Fantasy Premier League där det delas ut 5 bonuspoäng per match liksom. Här delas ut ganska mycket bonuspoäng. Så att en målvakt du inte får träff på tar oftast 2 poäng, medan en mittfältare eller back kan du hitta sådana som tar 4 poäng även om du inte får träff på dem. Till exempel så här Hovland, billig i Häcken. De kommer säkert också hålla en del nollor, men han tar ofta bonuspoäng. Han är uppe på alla hörnor, han kan få in ett mål. Jag tycker det är mer värt att lägga de extra små miljonerna på utspelare alltid alltså. Det finns ju ett par fynd då. Rosbach har pratat om lite grann i Degerfors som du nämner. Jag tror, en spelare som jag tror kommer vara väldigt populär är ju, och var det till viss del redan i fjol, är ju Vaisiakovic i Värnamo. Helt okej okay bakåt liksom. Kommer ju inte åka ur, är vi fast bestämda för här i Totosvenskan. Noel Törnqvist i Mjällby måste vi nämna. Ja, Noel Törnqvist i Mjällby. Alltså de börjar alltså med Varberg, Värnamo, Degerfors, BP. Vad är det för Mjällby starten? Generellt kommer det en del frågor om sådär, hur man ska tänka kring backlinjen. Den var bra i fjol, den har sett bra ut hittills ändå i kuppen, bortsett från ett tag där mot Sirius. Vad har vi för rekar där? Tom Pettersson hade med på länk. Villager har med honom i sitt lag. Jag vill ju propsa för Adam Ståhl. Ja, alltså Adam Ståhl, ja, men det är också en risk att de värvar in någon annan så att han inte spelar där. Han är fast för att forward. Ja, jag vet, men går som back. Nej, men det, generellt sett så tycker jag man ska kolla på ytterbackar som är offensiva, som gör mycket poäng. Noah Persson är jättebra. Jag tänkte komma till honom. Så att och Ofori går väl som back också. Ofori. Åtgärna menar jag. Ja, absolut. Ja, absolut. Exakt. Och Fåre hade ju varit drömmen. Han hade ju varit given som min gubbe. Nej, men den typen av spelare som alltså Åtgärna ska motsvara Robertson i Fantasy Premier League, så det är en given gubbe för mig också nu när jag sitter och gör laget i mitt huvud. Vi har ju flera av svenska lag nu som jobbar med mittbackar som går upp och hänger med in i offensiv straffområde. Jetmir Haliti och Marcus Mathisen till exempel. Men Jetmir, han har väl nämnts av alla som fantasygubbe nummer ett. Så men jag har ju en avstånd liksom, okay. Alltså inte på honom utan på Marcus Mathisen. För Sirius startschema är alltså Norrköping, Djurgården, Varberg borta, Häcken, AIK, Kalmar borta, Elfsborg, Mjällby borta. Just det. Alltså det är ju för fan 0 poäng efter 8 omgångar. Han kostar 5,0 Marcus Mathisen. Ändå avstås. Ja, jag skulle också säga avstås. Han kommer göra 2 mål typ eller så här i år. Det är väl okej, men... Ja, men folk i chatten skriver så här mot igen, han fan 2 vänsterfötter, han kommer inte göra några poäng överhuvudtaget. Det är klart att han kommer göra massa poäng. Det förstår ju till och med Hillman liksom. Så han kliva in och han kontrar ju alltid in de här sjuka målen mot igen också. Ja, när petar alltså, in offensiv hörna för andra laget och så bara springer åt igen och kommer fri liksom. De målen gör de. De är inte så jävla snabba i chatten när de tänker så här, vadå ska man vara på grinden hel säsong för att eventuellt vinna en Totosvenskan mössa i slutet. Det kommer ju vara fina priser till vinnarna. Det är alltså det såg skit i att grinda då. Delar vi ut våra priser till vinnarna. Det kommer vara jävligt schyssta priser. Var någon som frågade vad vi internt studiokampen kommer ha för priser. Det är 50 lax på faktura. Har vi sagt till segran. Fan också. Så den går till mig. Exakt. Skicka den till Thomas bara. Bra relationsmöte när du går fram till det. Det är champagne efter det också. Eller prosecco då. Mer har inte råd. Några frågor sådär om... för att det finns ju olika sjok av fantasy. Du får ju vara vår expert idag, Tapper. När man liksom pratar premiumspelare. Thomas har bollat upp John. Det är någon som frågar här om man ska ha 2 spelare att alternera binden på hela säsongen, alltså mer eller mindre sätta in och så låta vara där i 30 omgångar. Vilka skulle du välja då? Om du börjar så får Thomas svara sen. 2 spelare då alltså. Ja, egentligen är ju rätt svar Sigurdsson och Besara att alternera mellan. Men Sigurdsson går ju i sommar, så då försvinner han ju lite från den kategorin. Och då vet det fan alltså. Sigurdsson kostar alltså 11,0. Nahir Besara 12,0, dyrast på spelet.
Han är ju ett måste ha. Han tar ju alla Hammarbys fasta och de gör ju hälften av sina mål på hörnor. Alltså det, det går ju liksom inte. Men ja, han tar straffar, han tar straffar också. Exakt. Jag menar bara förtydliga. Det är samma med hörnor, JG. Alltså, men alltså straffar är jätteviktigt. Men samma med JG tar ju straffarna där också. Jag tänker också att en okej, vi tar premiumfrågan först. Jag säger Sigurdsson och Besara då. Då får jag vara med på att Sigurdsson. Det är det tråkiga svaret, men det, det är det där som är, har varit mitt problem historiskt i fantasy, oavsett om det är Premier League eller Allsvenskan eller vad fan det är. Att jag ska ju vara lite motvalls. Jag tycker att det är så tråkigt att så här 48% sitter på Nahir Besara. Då ska jag också göra det. Nu får vi så liksom diskvalificera oss från den här studien om vi inte nämner några Malmö-spelare överhuvudtaget. Ja, men ska vi ta det då? Ja, men AC ska in i mitt lag. Det har ju sett jättebra ut. Under... Ja, han behöver inte se bra ut. Han kan se ut som piss på försäsongen. Alltså, det är också någonting som jag tycker är roligt när jag läser på Twitter. När folk kommenterade medias tippning av tabell, som i sig är helt jävla ointressant, men ändå där folk undrar vad de hade rökt för svampar när man hade Djurgården etta efter den semifinalen i Svenska Cupen. Det är för säsong! Är ni tröga i skallen eller? Hur det ser ut i februari-mars, det kommer inte påverka överhuvudtaget tabellställningen ser ut i november. Alltså om vi pratar om de här segmenten, om det är Djurgården, Malmö och så vidare, då får du göra en mer djuplodande analys än att säga att de var dåliga i en semifinal i Svenska Cupen. Sånt där tycker jag förstår inte hur vi kan vara kvar där fortfarande i våra analyser av lag. Men AC, om du ska prata om liksom toppspelare och premiumspelare som ska in i lag, så tycker jag definitivt att han ska med, på tal om att ta fasta situationer och ta straffar och så vidare. Jag vet inte om han kommer fördela det på något sätt. Kiese Thelin kommer starta varje match också för Malmö. Nästa gubbe, om man ska hitta nio att ha i laget. 10,5. Ja, exakt. Anfallarna alltså är ju lite svaga i Allsvenskan i år. Det är ju det är en fråga också att folk bollar upp sådär. Alltså, han är ett år äldre, han kanske blir lite mer skadebenägen, men man får ju faktiskt också byta. Så första 3-4 omgångarna, alltså gå på de premiumspelare som kanske möter lite sämre motstånd. Men på tal om det som du bollar upp kring målvaktsfrågan då, för det är många som undrar det. I och med att det ändå är Allsvenskan, det är få spelare, det är inte som i Premier League att Haaland smäller in 100 baljer som forward, utan bortsett från i fjol då när både Jeremejeff och Antonsson öste in mål, så är det ju sådär, i bästa fall får du kanske 15 mål från en anfallare. Är det värt att liksom spränga banken och sätta Marcus Berg och Kiese Thelin? Marcus Berg kanske är ett dåligt exempel i med sin skadehistorik. Om man tror att de kommer bomba in mål, absolut, då ska man ju sätta dem där. Då är det värt att... Men är det värt de pengarna, menar jag? Om de bombar in mål i varje match, absolut. Det är en ganska spännande säsong anfallsmässigt, är att jag tycker att de anfallarna som nästan är mest fantasy-uppsnackade är liksom Rajovic i Kalmar och Selkovic och Alexander Johansson i Mjällby. Det är liksom budgetgubbar som är nästan mest uppsnackade i år. Så att har du en Kiese Thelin eller Marcus Berg eller whoever, John Guidetti, som du får träff på, det är inte lika många som vanligt som kommer sitta på de spelarna. Så har man en feeling på Kiese Thelin eller Guidetti, kör. Exakt. För att det är väldigt många som kommer gå på Rajovic i Kalmar i år. Budgetalternativen då, framåt? Alexander Johansson känns ju nästan given. Alexander Johansson känns ju som att ett gäng sitter på. Jag vill bolla upp, och det är någon som frågar också så här, Elfsborgs anfallsspelare, går man bort sig där? Frick kommer starta hälften och Gudjonsson hälften är ju känslan. Men det är liksom 10 gula på en säsong också. Jag älskar Frickadona. Jag skulle kunna komma med bara för att han är min gubbe. men jag tror inte jag tar med honom Är det inte dags för lilla skiftet där, att Gudjonsson blir den tydliga ettan? För han kostar 6,5 miljoner. Tog fler poäng än Frick redan i fjol. Ja. Jo, det är en bra take på det, det tycker jag. Selkovic, din favorit, 6,5 miljoner. Ja, billig för... Hiss eller diss? Det är hiss. Mm. Där, jag har ju ett superfynd som jag ser att 0,8% har valt. Alla frisparkar och alla hörnor i BP tas ju av Lidsholm. Och han är ju en poängspelare. Han kostar ingenting och ingen har valt honom. Där har ni så här... Synd att BP kommer göra 12 mål i år. Nej, det kommer de absolut inte. De kommer göra 30 mål, men däremot kommer de släppa in 65. Liksom. Och han kommer ju vara inblandad i hälften av målen de gör. Alltså, ta någon som bänkspelare. Det är gratispoäng som kommer in där. Alltså. Det är superfint, säger jag. Här är någon som undrar, vem i Malmös backlinje går ni på? Då ska vi ta upp Malmö FF för det, hockey. Ja, men det är väl en rimlig liksom spelare att lyfta. Vi tar upp prisbilderna, så har vi Anton Tinnerholm dyrast 7,0. Spontant för dyrt för min smak. Jag tror inte att han gör tillräckligt många poäng. Fick Tinnerholm annars. Bussanello, nya brassen till vänster, 6,5. Han är ju liksom ändå offensivare än Tinnerholm.
Men den offensivaste är ju Cornelius. 6,5 också, och Nilsen 6,5. Det är ju de som kommer spela. Ja, men Cornelius, säger jag, han är ju uppe, han har ju gjort ett mål här i kuppen och liksom, han är ju uppe på varenda fast situation. Och en sån som springer in i straffområdet även när det inte är fast situation. Det man ska ha med sig, för det, och det kommer också några frågor, det är ju en ändring till år. Den stora liksom ändringen spelmässigt är att deadlinen ligger 5 minuter innan matchstart för respektive omgång. Det vill säga att du kan stå och liksom vänta, du kan vänta in startelvan innan du måste låsa det. Innan har det ju varit att det har varit deadline innan startelvan kommer, och man måste således spekulera eller ha ingångar och sådär. Hur mycket liksom förändrar det? För det tänker jag spontant när jag sitter och kollar på Malmö FFs trupp, som ju är generellt sett, folk frågar mycket om Malmö FF, men det som jag tycker är lurigt där är att de har så jävla bred trupp. Det är inget Europaspel. Det kommer roteras, det kommer ändras. Rydström kommer plocka ut gubbar som är formsvaga, men en spelare som jag vill lyfta upp där nu, i och med att man kan få vänta in startelverna, är ju Ceesay. Inte liksom allsvenskans bästa spelare, men går som back, kostar 6,0, spelar ju liksom, kommer spela höger forward ibland. Mm. Ja, men de där älskar man ju att hitta. Alltså inte att sitta med Ivan honom, Perisic, vänsterytter alltså, i Spurs. Nu har inte han gjort det speciellt bra, men hade ju potentiellt kunnat gjort det betydligt bättre poängmässigt. Alltså att man hittar en spelare som spelar betydligt högre upp i planen än vad positionen säger i fantasy-spelet. Men en spelare som jag skulle vilja lyfta upp, det är Marian Kosic, som jag tycker gjorde det bra förra säsongen i BP, och som har tagit kliv utvecklingsmässigt, gjort det bra på försäsongen och bombat in kasse, gjorde väl 3 mot Sundsvall senast. Så att ja, jag vet inte vad han kostar dock. Jag har inte kollat så noga. Kolla upp det. Han snurrar i alla fall i mina tankar när jag tänker på mitt fantasylag. Ja, alltså generellt så är det väl känslan kring BP. Ta i så fall offensiva spelare. Där kan väl också, på tal om budgetval, såklart, alltså Vasic anfalls... Vasic också är otroligt fin. Alltså så här, kostar 5,5. Såklart inte att ha som första forward eller kanske ens andra forward. Bänkspelare som man kan, man kan sätta in. Han kommer göra 7 mål. Och det är ju helt okej för en spelare som kostar 5,5. Det intressanta med honom är att det är en late bloomer. Det är en spelare som... Kostic kostar 5. Ja, som själv beskrev förra säsongen att han hade utvecklats otroligt mycket under Christer Mathiasson och Engelen. Och tog kliv även under Superettan-säsongen och blev bättre och bättre hela tiden. Och en stor anledning till att BP gick upp också. Så att, det är en sån här... Han, Kostic, den typen av spelare man ska kolla på från BP. Man ska inte glömma att det är väldigt, väldigt bra att lyckas pinpointa poängspelaren i de 5 sämsta lagen, för den gör ju alla poäng. Alltså det är ju alltid så att det finns en spelare i lagen som kommer plats 12-16 som gör liksom 8 plus 8 för att de har ingen annan som gör någonting. Alltså lyckas man pinpointa dem tidigt på säsongen, efter 3 matcher kan man ju se vem kommer göra Halmstads mål, vem kommer göra Degerfors assist och vem tar deras hörnor. Alltså lyckas man pinpointa dem tidigt och få in i laget innan värdeökningen på dem, då, det är så man bygger ett bra fantasylag liksom. Ja. Så ha jävligt bra koll på bottenlagen första omgången alltså. En där spelare som jag vet inte vilken kategori vi ska sätta honom i, men det är lite farligt med den typen av spelare, för jag vet inte hur mycket poäng de gör. Så att i slutändan kanske inte blir så mycket, men det är en jävligt bra spelare. Och spelare som jag blev otroligt imponerad av när jag satt på Tele2 och såg cupsemin. Kvarten var det. Kom aldrig att se mig. Mot Bayern då. Det var ju Teke. Som du känner väl. Men vilken jävla spelare han har utvecklats till då. Ja, han är otrolig. Han hade ju total jävla stuga på. Han var ju bäst i Bayern får man säga. Men där, jag har kollat lite på. Kanske inte gör så mycket poäng. Nej, alltså nej. Bayern är ju svårt generellt. Han var delaktig i sista tredjedelen tycker jag i Hammarby. Han kommer ha mest mycket hockeyassist. Ja, det är det som är problemet. Alltså, han kostar ju, alltså jag hade kunnat ta honom om han hade kostat så 5,5. Han kostar 7,0. Ja. Det är lite för dyrt för, alltså han gör tar ju max hellre en anfallsytter som går som mittfältare. Det är det som känns lurigt kring Hammarby, förutom Besara, att de har så många offensiva pjäser. Lite samma sak där. Vilka kommer få starta? Blir det Saidi och Majed idag? Eller blir det Djukanovic och Joel Nilsson? Shaquille Pinas kan man ju tipsa om. Han är väldigt involverad offensivt. Han är inne i mitt lag. Ja. Jag tror generellt sett att så här, Hammarby går snarare på de defensiva pjäserna än offside. Thomas håller inte med, men jag tror att... Jag ville bara ha något att säga emot. Har vi några fler sådana fynd? Det är de vanligaste frågorna vi har fått här idag. Billiga spelare som man måste ha med. Alltså jag tänker att en som jag har bollat upp tidigare, som man kan hålla lite utkik på, det ser ut första matcherna. Avvakta lite, men det är ju Victor Lind i Norrköping. För att han har jag i mitt lag just nu. Han kommer starta varje match. Han är involverad i ett anfall med Totte Nyman och Arnold Sigurdsson. Du får ganska mycket gratis poäng av det anfallet. Ja, du tänker på liksom Foppa-assisten i NHL. Exakt. Ja. Exakt. Var med i en ruskigt bra jävla kedja. Ja, var anonym i en ruskigt bra kedja. Och kostar lite.
lite. Hans roll i hela IFK Norrköpings spel är ju att slå de tidiga inläggen på Totte eller få in den i mitten till Arnor. Och det kommer vara ganska mycket assist på det sättet. Och kunna dyka upp och peta in den i öppet mål för att Arnor har haft fullständig show. Sådär. Och han kostar väl bara 6,5? 6,5 kostar han. Så han är, jag har honom i mitt lag, men min känsla är att jag kommer sitta och strypa dig om en och en halv månad. När han står på noll finns det vissa lag som har jävligt svårt att liksom ta spelare ifrån. Du pratar om procent som hade valt, vem var det? 0,8%. Ja, på, ja, exakt. Jag tror inte att det är många procent som har valt IFK Göteborgs spel. Men där går vi bara på en rutten försäsong här nu. Och visst, jag håller med. Ja, ett ruttet lag också. Ja, ja, absolut, kanske det. Finns det någonting men, i Blåvitt då som är liksom... Alltså Marcus Berg nämndes ju som en... Alltså han kommer ju göra sina mål såklart. Han kommer inte där nöja är ju frågetecknet sig. Den fysiska statusen. Fysisk status, pris... Sulle har ju också aldrig tagit in 6,5. Ja. Elias Hagen har ju faktiskt gjort en hel del mål under matcherna han har varit som han har synts. Han har ju varit helt osynlig två matcher i cupen, men ja, de andra matcherna har gjort en hel bra del mål. Han kanske flyger när våren kommer till Allsvenskan. Vi har om Emil Salomonsson startar, det är väldigt offensiv ytterback, men sen har man ju svårt att se mycket nollor på Göteborg med den där backlinjen. Vad är status på Pontus Dahlberg? För där har jag annars en rek som jag är inne och fingrar på att om han inte... Men de håller ju inte nollan i Göteborg med Bångs på Hausner. Ja, men... De kommer ändå, det är klart att Blåvitt kommer ändå hålla några av sina nollor. Hur, lite beroende på är det någon som vet hur de spelar? Oavsett vilken tränare och sånt de får in, om det blir så att Benediktsson kommer starta... Vad vet du om IFK Göteborg? Nej, ingenting. Men om Benediktsson kommer starta i IFK Göteborg, som det är IFK Göteborg, han kostar 4,5 miljoner. Det är inget, det vi går på just nu med IFK Göteborg. Men om man ändå är IFK Göteborg. Ja, men det är så svårt. Om man vill ha en budgetmålvakt... Ja. 4,5 miljoner. Ja, men vadå, då kostar ju liksom Rosbach i Degen kostar lika mycket. Han kommer hålla fler nollor. Kommer han hålla fler nollor än kommer Degerfors hålla fler nollor än vad IFK Göteborg håller i år? Ja. Okej. Okay. Ja, det beror på vad som händer under sommarfönstret. Ja, det beror på hur de ser ut här inne. Nu börjar han direkt med så länge Bångsbo och Hausner spelar så håller Degerfors jag fler. Jag sa det när vi började prata med IFK Göteborg. Kanske det är ett lag man ska hålla sig lite borta från de första omgångarna. Så man går bet då på eventuellt Hagen eller Berg som känns. Jag har ingen från fysisk status och så vidare. Victor Fischer i min rek när vi snackar premiumspelare. Jag tror att han det är lite samma, alltså han kommer ju inte vinna skytteligan. Men jag tror att han kan ha en, alltså, inte riktigt poängmässigt så som Besara. Jag såg honom live, jag tyckte han kändes lite fyrkantig. Lite långsam. Sitter han bara i motvalls nu igen eller? Men jag måste säga att jag hade större förväntningar på Victor Fischer. Jag tror att han var gör dålig mot Bayern. Ja, det var han. Men jag tror att han gör ju 15 plus poäng i år. Och då tror jag att det är värt att ha de 10 kvar. Det är höga siffror du. Jag tror att han gör typ så här 7 plus inte mig emot 9. Om han gör det. 7 plus 9 gör han typ. Men då ska han lyfta sig. Han kommer nog ta mycket bonuspoäng i fantasy. Han det känns som den som gör mycket, den typen allt kommer gå via honom. Alltså uppspelsfas och sådär. Det är han som ska servera JG och allt sånt. Ni hör, det finns ju hur mycket som helst att prata om. Ja, vi missade några. Ja, jag kom faktiskt på att vi missade några. Det var ju då Jansson. Och vem fan är det, undrar ni då? Jo, det är alltså Ronny Jansson i du är tillbaka i dina gubbar. Ja, exakt. Jag måste ändå lyfta dem. Och det är viktigt, för att varför han, Ronny Jansson, det är för att han är finne och heter Ronny. Visserligen heter han bara Ronny med ett N, så det är lite, Ronny. lite minuspoäng för att han bara är ett N. Sen vilket har vi då, lag spelar han i? Han spelar Kalmar. Sen har vi Fölkeling Persson. Och han kommer in för att Svanemar... Det är bara för att han är brorsa till Lecce Fölkeling Persson. Nej, han kommer in för att Svanemar var nervös inför att uttala hans namn en gång när vi skulle ringa honom i tuttesvenska. Han har ju fan kommenterat honom i Lecce. Ja. Hans debut i Serie A. Satt inte riktigt där. Mm. Sen har vi sist då, och där tänkte jag också visa en liten bild. Och det är alltså Sean Sabitkar som är hela tuttesvenskans gubbe egentligen. Ja. Det är för att han har Sveriges i särklass soligaste jävla aura. Han har aldrig inte sett glad ut. Vi kan ju kolla hur Degen liksom laddar inför allsvenska premiären. De är alltså ute i skogen och tar en groupie med en älg. En älgröv! Alltså, det är total gåsut faktiskt. Men att du rätt inte, in i fischlet där. Att du inte går på Kalmars nya spelare. Han har inte kommit än. Ja, han är presenterad nu för en halvtimme sen. Vem är det ni pratar om? Vänta. Kalle, vem är det vi pratar om? Ja, alltså, om du börjar efternamnet med ett M och sen bara lägger handen på tangentbordet så har du hans efternamnet. Tapper kan uttala omöjligt här. Namn. Motaraje Biafarpur. Du hade en sång också. Roligt alltså. Ja, men det är ju min från... Jag spelade Football Manager och hade honom. Då körde man alltid hemma. Arash Motaraje Biafarpur.
Motarajebja Farpur. Det har ett helt ett efternamn som Farpur. Ja, exakt. Ja. Men att ha ett efternamn som blir en hel ramsa, det är fan stort alltså. Det är mäktigt. Det är min gamla gubbe sen flera år tillbaka. Ja, så han kanske hittar in kan. Jag fick nämligen höra att vad heter han, nu höll jag på att säga Bernevall, men det är det inte. Men han med tandställningen, han har inte kvar tandställningen. Bernason. Ja. Han har inte kvar tandställningen, så då ryker han. Oj då. Så det finns en vakant plats. Det finns en ledig lucka. Spännande. Alla ni allsvenska spelare som lyssnar på Totosvenska, för det är ett gäng som gör det. Ni har ni chansen här att fjäska in hos Kalle Nilsson och mina gubbar. Som, ja, är ingen lagt, vill vara i mitt lag. Tom Pettersson har redan protesterat. Ja. Enligt Expressen och polska tidningar är Josef Colli klar på lån som mittback för IFK Norrköping. Det kan man ju nämna ändå. Fan, vad aktiva ni är! Mycket lån dock. Ja. Väldigt mycket lån. Jo, men nu handlar det om ingen, liksom, har inte en krona. Låna sig till att komma sjua. Jag vet inte riktigt vad jag känner. Jag älskar ändå att IFK Norrköping körde den otroligt breddiga varianten att köra provspel efter alltså, säsongen. Jag känner bara så här. Nej, gubbar, ingen har någon jävla kontrakt. Vi har visst kontrakt. Ja, fast nu är det provspel. Ja, det är det alla. Det var ju där vi hittade Peppra och Bolma och Elvis. Jag blev lite Pekingfolk som var inne och pikade med att jag såg så kär ut mot Totte och även Arno och sådär, och du sa att jag började gilla Norrköping och sådär. Du ser ju likadan ut när du pratar med mig. Alltså, ja, jag är bra med, där är jag stark. Där är jag stark. Ja, men du skulle sätta dem i bilen på väg hem från Arnor Sigurdsson-intervjun. Du var ju kär. Ja, absolut. Arnor, jättebra rek. I övrigt, håll er borta från IFK Norrköping 2023. Alltså, sånt jävla pissgängs. Kamratklubbarna ska man hålla sig borta från. Ja, absolut. Det är reken generellt. Nu slänger jag in en liten framåtblick, va? Att på söndag kommer en riktig bomb, nämligen en söndagsintervju med Daniel Andersson. Det känns ju jävligt spännande. Josip och Jocke har varit ner och gjort den idag. Och man vill ju verkligen höra honom prata om vart Malmö står nu och träna frågan och allt. Aldrig det tidigare varit med i en podd, va? Det har han säkert någon gång. Alltså jag älskar att det är så tydligt. Skarva upp exklusiviteten. Det är så tydligt här, vem av oss som är säljare här, liksom. Han har varit med jättemånga poddar. Ja, jag har varit med hela egen podd där. Under katten kuken med Värnblom. Det hade varit något. Hörrni, nu tror jag att vi ska stänga ner det här innan det spårar fullständigt. Tapper, Thomas, tack för idag. Stort tack. Gå in på och joina våran fantasyliga där koden var uppe där. Och den finns på våra sociala medier också. Och lyssna på söndagsintervjun och de här jävla lagavsnitten som kommer ut nu varje dag fram till Allsvenskan. Vi ska banda ett par nya här nu efter det här. Alla de blåa, de har ju en stor helg då. I Total Live Weekend som vi också kör, så har vi med Ponne. Där tänker vi pressa på lite kring Malmö också. Och se lite hur status är. Det var ju lite rykten kring liksom att han redan skulle ha signat då för sommaren och så. Men jag ska göra mitt bästa för att få fram leenden, små tendenser liksom på tydliga frågor. Så Malmös sportchef på söndag och Malmös framtida sportchef på lördag då. Exakt. Exakt. Kan vi börja med mittback, general, kapitan och så vidare. Precis. Och innan det, Totosvenskan tillbaka på fredag. Underbart. Full jävla körning. Häng med oss varenda jäkla dag, vill jag fan säga. Tack så mycket för idag. Hej. Arash, motarajebja, farpur.